Och det där var sista gången vi körde introt, vilket känns helt sjukt. Vi har kört 100 avsnitt av den här serien nu och vi kommer dra en säsongsavslutning helt enkelt. Det här kommer vara sista avsnittet för den här serien. Men oroa er inte, det kommer en ny säsong inom kort. Jag har inget datum på den än, så jag vill inte lova för mycket. Men glöm inte att prenumerera på kanalen så att ni inte missar när den säsongen kommer. Vi kommer släppa en fet trailer. Jag kan lägga in lite småklipp från trailern här. Och så kommer jag lägga en länk i beskrivningen där ni kan få se en liten del av trailern med musik. Och det är riktigt fett, jag flyger runt med kameror och grejer i spelet. Men checka gärna den trailern, den ligger i beskrivningen, eller en liten del av den. Hela trailern kommer ut och när trailern släpps så släpps även datumet på säsong 4 av den här serien. Men jag glöm nog inte att prenumerera på kanalen så att ni får notiser när trailern kommer under säsongen och allting. Vi kommer även köra lite highlights från den här säsongen. Så om ni har missat några tidigare avsnitt så kommer ni få se de bästa stunderna av dem. Det finns även en spellista på kanalen som heter RSPDF för säsong 3 där ni kan gå tillbaka och kolla gamla avsnitt om ni har missat några. Men glöm inte att prenumerera på kanalen, vi håller på att pusha 40 000 till nyår vilket är målet och vi är riktigt nära nu så ni får jättegärna bidra till det. In och checka min Instagram också, axel_nordberg, där lägger jag upp information om när trailern kommer, när avsnitten kommer och ja, hela säsongen och allting, hur allting ligger till. In och checka den, sitt inte och tjata i kommentarsfälten och på mina streams och grejer utan gå in och läs på Instagram så kommer jag lägga upp på min story där. Jag vill passa på att nämna nu att vi har en ny generation av merch som kommer. En helt ny design, nya kläder och grejer. Och från och med den 13 november så kommer vi ha 20%. Jag tror det är typ 2-3 dagar, det står på hemsidan. Länk till det finns i beskrivningen på min spreadshirt där helt enkelt. Det finns nya kläder och ja, om ni går in och köper merch där så supportar ni det jag gör här, min kanal och det jag sysslar med här och inför kommande säsonger och grejer. Så ni får jättegärna gå ner i beskrivningen och checka länken och checka in merchen helt enkelt. Men i alla fall i den här videon, alltså det sista avsnittet av den här serien, då kommer vi köra en liten specialare. Vi kommer köra allt i ett. Vi kommer köra ett riktigt långt avsnitt och vi kommer köra insatsstyrka, trafik, helikopter, säkerhetspolisen, lite civilt. Vi kommer köra upplopp, alltså demonstrationer och liknande. Vi kommer köra civilpolis, polis-MC, sportbil, polishund. Alltså allt ni kan tänka er kommer vi lägga upp i det här avsnittet. Och det är därför det är så jäkla långt. Men just det här avsnittet har tagit jäkligt lång tid att redigera och spela in och allting. Så ni får jättegärna lämna like här och skriva lite support i kommentarerna som ni brukar. Och det är faktiskt dags att dra det sista avsnittet av den här serien. Så jag hoppas verkligen ni gillade det. Så hörs vi i nästa säsong. Yes, det har blivit dags för lite polishund faktiskt. Vi har polishunden i bilen och vi har en av de nya polisbilarna faktiskt som svenska polisen har sina polishundar i. Så yes, vi kommer köra lite patrull och förhoppningsvis kunna skicka hunden på någon, vilket har varit riktigt kul. Vi har larmat om ett pågående rån i en butik. Väpnade rånare har stormat butiken och håller på rånaren just nu, så vi ska försöka hinna dit och ta dem på bar gärning. Förhoppningsvis kommer vi kunna skicka hunden på någon, se om vi kan hinna före tåget här. Det gör vi inte, fan. Ja, vi försöker ju hinna dit fort som möjligt då, så att vi kanske kan ta dem på bar gärning. Men ja, det här bidrar inte ju riktigt till och kommer lite tid. Körde de ner dem där efteråt? Eller de körde ner dem där efter tåget hade åkt förbi? Ja, vi får skynda oss dit helt enkelt. Nu kommer en jävla fart av den här bilen och så kommer cyklisterna där. Det är galet fort den här bilen går. Alright, vi har jakt efter dem. De håller på att springa ifrån butiken. Wow. Här har vi dem. Och du, ut med hunden här nu, var ju guldläge. Efter han. Ja, vapen! Och hunden tog han! Ej, jävla hunden tog han! Nej, lugn, släpp den! Ej, sköt han hunden! Jag tror fan han, ja, skjut ner oss. Nej, jag vet inte om han, jo, jag tror fan han har sköt hunden. Kollegorna går ju loss på han. Sluta skjut, han ger ju upp. Kollegorna bara pangar ner han. Ja, du kan hoppa in i bilen när jag kommer. Hunden gjorde sitt jobb att ha. Tackla ner han. Du, han har tagit så många kulor nu. Sluta skjut nu. Där borta. Ja, vi får bara hjälpa han. Det är inte så mycket vi kan göra. Kollegan hade skjutit tills han hade dött. Vi måste säkra butiken också. För vi ska ta med hunden in. När vi säkrar han. Ja, där är butiksbeträdet. Right. Nej, det är inte det som är grejen. Rånet har redan varit, kompis. Det är från polisen. Han håller på att dra ut pengar till oss här. Han trodde vi rånade han. Vi rullar väl vidare antar jag. Vi fick användning av hundar i alla fall. Även fast kollegan förstörde hela grejen där lite. Men vi tar och åker vidare.
All right, så det blir dags för lite sportbil faktiskt. Jag tänker att vi kommer köra lite biljakt där, för det är det som är, ja, det är det man gör med polissportbil helt enkelt. Så yes, vi alarmar med en biljakt som vi ska börja åka mot nu. Och vi har en hastighetsmätare där nere. Se vad den här går för, den här bilen. Den här går jädrigt fort. Vi har kört en hel del sportbil i serien med olika typer av sportbilar, Lamborghini och grejer. Så har ni missat någon av dem så, ja, checka in det. Kolla in den spellistan som jag har på kanalen. Den heter LSPDF för säsong 3 och där finns alla avsnitt. Så gå igenom den och se vad ni har missat liksom. Och kolla gärna på highlightsen som jag har tagit lite så här bäst av från den här serien. Och så gör jag 10 avsnitt av det. Så in och checka där så kan ni se vilket avsnitt, vilka klipp är det från och sånt. Så yes, ni får gärna gå in och checka det. All right, så de är ute på motorvägen här. Vi har polishelikopter uppe i luften och vi har även en till polisbil som är efterhand. Men den här personen verkar köra jädrigt fort. All right, så vi börjar närma oss här nu. Här verkar ha polis MC som jagar bilen här. Ska se. Är det den bilen vi jagar? Alltså vi får ju bromsa in nu när vi väl kommer ikapp. Tänker vi kommer göra en liten prejning. För nu är motorvägen väldigt tom. Vi ligger 100 någonting här, men det är lugnt. All right, det här kommer gå, vi kommer lösa det här. Jag känner redan när bilen är rätt liten, när den väger lite sådär. Eller? Han krigar på mot här. Där ja, nu tappar han det. Han verkar inte ge sig fredag. Sen hur jävla fokuserad det blir nu. Det är så kul att köra den här bilen. Och för liksom, jag kan dra ifrån han här jag vill. Utan problem. Vi ser om han svänger av här. Ah, han försökte fejka lite. Oj, han lyckas eller om jag fejkade föråt. Fan, jag tittar inte så jävla mycket framåt där. Wooh! Den är lite snabb i starten här. Så man får liksom ta det lite lugnt med gasen så nu. Nu ska vi se, vi kommer komma ikapp på nolltid så det är ingen fara. Satan vad det går. Jag tror vi kom upp i 300 av den här bilen någon gång i något avsnitt. Så, nej, vi får ta och skicka runt han lite. Oh, han får tappa det lite där. Jag försöker göra det så fint som möjligt. Ja, vi kan pressa han lite mot kanten också. Där har vi en snyggt. Så någonting. Där har han, för att vi ska dra vapen här. Ja, oh, shit. Stanna där. Han verkar inte vilja stanna alltså. Ja, kollegan löser. Jag tar elpistolen här. Stanna. Nej, det var det taser. Se om direkt det där. Ja, nu så. Ja, jag är redo med elen här igen ifall det behövs alltså. Gjorde vi bra det här? All right, han blir gripen. Vi ska se, vi ska ta och söka igenom bilen och bärga bort den bara. Så löser nog kollegan han. I och för sig, varken jag eller han kan transportera nu, för han har MC och jag har en tvåsitsig bil. Så han hade massa heroin i bilen, så det var troligtvis därför han vägrade stanna då. Men vi får göra så att vi ska söka igenom han också. Och sen så ska vi bara ta hit en bil som kommer blocka han. För vi kan inte tyvärr få med han in. Alright. Ta en transporten, kanske kollegorna precis framför kan ta det. Ja då, det löser de. Men gött! Då kan vi rulla vidare. Fan, går det för bergen här egentligen? Ja, vi ska inte kritisera hans jobb. Vi sköter vårt eget. Men yes, vi rullar vidare. Ja, det har blivit dags för lite polishelikopter nu. Så vi ska ta och lyfta helikoptern. Det var länge sedan vi flög. Det var riktigt länge sedan vi gjorde det här i serien nu alltså. Så det ska bli kul att köra lite helikopter igen faktiskt. Se om vi kommer krascha någon gång. Det kan ske alltså, för jag är ingen duktig pilot direkt. Se, oj oj. Ja, första personen kör inte, för då lär vi ju dö. Så någonting. All right, vi är i luften. Jag tänker att vi kommer invänta lite biljakter och sånt, och så kommer vi bara flyga efter och hjälpa kollegorna så mycket som möjligt. Det är faktiskt riktigt gött att flyga helikopter alltså. Helikopterpolis hade varit ett riktigt, riktigt chill jobb. Bara flyga runt lite med helikoptern och vara ovanför allt kaos hela tiden och bara hålla koll uppifrån. Så det kanske är något man ska satsa på. Sen flyga helikopter rent allmänt är riktigt gött alltså. Jag har flygit helikopter 2 gånger, alltså passagerarsäte och inte flyget utan suttit bredvid och åkt med liksom. Och det är en riktigt härlig känsla alltså. Det är verkligen som att helikoptern svävar. Så det har varit kul att få köra en helikopter någon gång i verkligheten. Med någon bredvid då som kan ta över ifall det skiter sig.
Men det får väl skriva på bucket list, tänker jag. Vi har larm om en bilstöld i ett område. Vi måste ha dit en bil på en gång, för vi kan inte... Vi kan liksom inte ta biljakten, om man säger, utan vi får flyga över. Så vi kommer behöva massa kollegor där nere som hjälper oss. Vi ska ha en biljakt här nere. Där har vi fordonet. Oh, vad nice med en biljakt inne i stan, så att vi får flyga lite bland husen. Ja, jag kommer kalla på en till bil här. Polisbil alltså, för den här snubben kör som en galning. Nu ska vi se. Han gjorde en U-sväng där. Kommer vi tillbaks åt... Nu kör han norrut, va? Nej. Nej, nu... Jävlar vad han är osäker vart han ska... Nej, hoppar han ut på en gång nu? Verkar som personen ger upp på en gång. Ah, jävlar, det kanske är för att helikoptern är här. Jag håller koll över när han inväntar vad poliserna ger upp. Nu ska vi se. Behövs inga mer poliser, eller? För jag menar, biljakten är över. Han har klivit ur. Vi ska bara se om kollegan här kan göra någonting, eller om vi ska... Jag vet inte om vi... Ah, de har inväntat fler bilar. Jag vet inte om personen är farlig eller något. Kollegorna här rör sig in där. Det är lite kul att se ovanifrån vad som händer. Ja, vi har tre bilar här nu. Det behövs inget mer nu. Ja, men nice. Vi gjorde kanske inte jättemycket, men det var kul att få följa med på den biljakten i alla fall. Det gick väldigt, väldigt fort där. Jag tänker att vi kommer köra någon mer biljakt, så ni får se en lite längre biljakt. Ja, vi har nytt larm på en gång om en till biljakt. Oh, på sin igen. Skyskrapa. Pågående biljakt. Det är någon som har dratt från polisen vid trafikstopp. Så vi ska efter den nissan. Ska vi se. Där! Jävlar, MC på motorvägen. Jävlar, vilken fart han hade då. All right. Det är ingen dålig biljakt alltså. All right, vi har bara... En bil just nu. För vi ska kalla på en... Nej, nu ska jag kalla på fel grej. Vi tänkte att vi skulle kalla på en polismotorcykel nu när vi jagar en motorcykel. Kan det vara bra att ha en. Då har vi den helikoptern. Jag kallar på väldigt mycket grejer här. Nu är en U-sväng mitt motorvägen. Svänger av motorvägen. Vi kan kalla på spikmattor och sånt också, vilket jag tänker vi gör här om det inte löser sig. Där har vi han. Det är ingen dålig fart han kommer i alltså. Nu vänder han igen. Okej, han försöker verkligen bli av med oss, tror jag. Men jag lovar, alltså jag svänger på 0 sekunder med den här, så... Vi ska se om vi kan få in några spikmattor. Det är jäkligt svårt att få in i stan. För han kan liksom svänga var som helst. Men... Oj, får vi ut spikmattor? Åh, han körde på polisen som skulle lägga spikmattorna! Vi har polis nere där, vi skulle behöva ambulans dit. Och så ska vi försöka undvika det trädet. Jävlar! Polisen försökte lägga ut spikmattan och körde rakt på han. Det där var galet. Vi har ambulans på väg till han i alla fall. Hoppas det gick bra om han, men det var en jävla hastighet han kom i. All right, då skiter vi spikmattan nästa gång. Det är för riskabelt, för han här tvivlar inte. Vi lägger roadblock istället. Vi ställer upp alltså polisbilar på vägen. Så får han köra in i dem istället. Där har de lagt dem! Och han kör in där! De verkar ha han nu. De måste ju ha han där. Han har kört på två poliser till där. Nu tacklar de ner han. Jävlar, nu brottningsmatch där. Nu flyger vi väldigt lågt. Ja, han ger upp där. Jävlar, mycket polisbilar vi fick på den här biljakten alltså. Eller ja, jakten efter motorcykeln. Jag vet, de håller på att gripa han där. Ska vi undvika lyxstolpar och grejer här? Ska vi se. Han blir gripen där. Vi kan flyga vidare helt enkelt. Så får vi se om vi kan få för larm härnäst. Yes, så det har blivit dags för lite insatsstyrka faktiskt. Och vi kommer köra det larmet vi har kört flest gånger som insatsstyrka i den här serien, tror jag. Och det är därför att det är det mest nice insatsstyrkelarmet vi har. Det är jäkligt nice. Och ni kommer snart få se varför om ni inte har sett det tidigare. Det har varit, jag har verkligen älskat det larmet, så det är därför jag har kört så många gånger. Vi kommer köra några andra larm till insatsstyrka senare, några som ni inte har sett tidigare, så missa inte det senare det här avsnittet. Men yes, vi ska åka upp nu och möta kollegorna, och sen så ska vi storma en byggnad och gripa efterlysta personer. Och de här personerna ska vara beväpnade, farliga, begått grova brott liksom, så ja. All right, så här har vi gänget då.
Det ska vara tre personer som är efterlysta. Kan finnas fler i området för att det ska vara gängmedlemmar då helt enkelt. Så det kan finnas en hel del i byggnaden, det vet vi inte än. Så vi har rustat med en hel del kollegor här och så ska vi ta de här bilarna och storma byggnaden helt enkelt. Nu ska vi se, press enter. Enter a vehicle and then press control. All right. Så vi ska få in alla i bilarna här. Ska vi se om vi får in alla. Så någonting, så är det dags att köra dit nu, ska vi se. Alla är med, gött. Hela fart de har, vi gasar på lite då. Nej, vi kan inte köra sirenet tyvärr, för då hör de oss komma och det får inte ända. Vi måste överraska dem. Vi har tyvärr ingen sköld den här gången. Ingen ballistisk sköld, utan vi får bara köra med vanliga AR-en. Men det borde inte vara något problem, det har vi gjort tidigare. Kör här, vad fan, de här däcken borde klara, eller de här bilarna borde klara en hel del, så. All right, så det är på den här gatan vi ska storma byggnaden. Måste bara se så att vi åker dit samtidigt. Yes, alla på rad. Vi är ready to go. Så vi kör in lite på baksidan, för vi tar bakre dörren in. Oh, kan du akta på det, kompis? Han blir nog lite chockad. All right, vi stormar in. Måste hålla fönstren här så att ingen skjuter oss medan vi springer. Och vi har kollegorna med oss. Vi kommer köra bakre dörren. Jag ska försöka vara med på fronten. Där, upp med ändra. Två där vapen. Du, jag tar lite skydd här. Några skjutna här, där har vi till. Åh, jag måste ladda. Du, det är inte en här inne. Du, det är massa här inne. Kan vi ladda om den här? Akta, han skjuter. Åh, kollegan tog tag i det där. Du, vi hoppar in från balkongen istället. Nej, det är sån jävel. Ja, vi går in här, vi måste backa kollegorna. Släpp den. Nej, det han ville inte. Du, vi har flera kollegor som är skjutna här. Oh, nu smäller det igen. Ja, jag är nere här. Skjut, jag hoppar över. Nej, jag ramlar. Åh, kollegan täcker mig. Skjut han. Alright, he's down. Verkar som det är tomt nere i affären också. Alright, det där gick inte jättebra. Alla blev skjutna och vi har även poliser som blev skjutna. Så vi kommer till ett ambulanser som får hjälpa dem. Åh, vi lyckades inte krypa någon. Men vi hade inte så mycket till val. Två poliser skjutna minst. Kan vara fler här ute som blev skjutna. Ja. Jag vet, ambulansen på väg i alla fall. Men jag tänker i alla fall att vi ska köra det här larmet en gång till på kvällen sen, eller på natten. Så får vi gå in med ficklampor och grejer i mörkret. Det kan bli jäkligt nice, så missa inte det. Ja, nu tänkte jag att vi skulle köra lite trafik faktiskt. Jag tänker att vi ska börja med en liten hastighetskontroll här på den här motorvägen. Se så att alla håller gränsen och eller håller hastigheten. Och så ska vi kolla lite nummerplåter och så se om någon har ett stulet fordon, om det finns registrering på bilarna. Och så kanske vi tar något rutinstopp om vi känner för det. Vi ska börja med att sätta ut vår lilla grej. 60 miles per hour är gränsen här. Och vi tar inte någon som kör liksom 61 eller något, utan de får ju köra ganska mycket över för att vi ska ta dem. Vänta, vi ska bara kolla om det är någon som... 65! Nej, 63. Nej, vi chillar lite. 69 på den motorcykeln. Ja, men tar vi den. Se om han vill stanna. Jävlar vad han kör på. Han kanske drar från oss. Slå på sirena så att han fattar att det är han vi är efter. Han kör fortfarande fort alltså. Oh, nu. Jävlar snabbt han bromsar. Jag hoppas det var den här motorcykeln nu alltså. Så att det inte var den bakom. Det hade det typ kunnat vara. Hallå. Drar han nu? Jag tror det är han som drar här. Verkar han pursuit.
Och jag lyckas inte få det till en biljakt heller, så jag kan inte kalla på någon. Men ja, vi har en biljakt efter motorcykeln här. Vi ska se hur fan vi ska få stopp på den här. För den här snubben skiter i vilket alltså. Pressa han lite mot väggen då. Då bromsar han istället. Har vi fått stopp han eller? Ska vi gå och bara dra av han eller? Vi gör fan det. Av motorcykeln. Oh! Det var inget dåligt kast. Lägg still där. Lägg han med handfängsel på en gång så att inte han drar. Shit, nu står vi mitt i allt här. Ja, han kan inte säga att han inte såg mig eller något för ja. Stå still där nu så ska jag ställa upp min bil så att ingen kör ihjäl oss här. Och så ska vi ta en fil bara. Så någonting. Så vi slowar down traffic lite. Ska vi flytta på han så att han inte står mitt i vägen. Så. Så har vi en fil till oss och så får de köra förbi på ena sidan. Så. Börjar med att kolla upp han, kolla om han har körkort och allt sånt. Så att han inte efterlyst sen tidigare. Allt ser bra ut där. Frågan är varför den här snubben drog alltså. Han kommer ta med i alla fall. Smitning. Jag var fan tvungen att ställa bilen framför honom för att han skulle stanna. Så ja. Eller alltså han stannade ju, det var inte så att vi började. Okej, han hade meth på sig så det var troligtvis därför han stack. Han hade lite droger på sig. Ska även söka igenom motorcykeln. Om det finns någonting mer där, eftersom det fanns på hand. Shit, nej. Kommer till en bergare också som tar hand om den. Ska vi se något mer, vi kan ta ett alkotest på hand. Se om han var påverkad av någon alkohol när han körde. Annars är det innehav på den här snubben. Han är över den svenska gränsen. 0,3. Ska vi se om han påverkar någon drog också. Han hade ju droger på sig. Ska vi kolla lite här. Han har dock hjälmen på sig så jag vet inte hur vi kollar det. Men, ja. Negativt på alla droger. Men alkoholpåverkad och hade droger på sig. Plus att han körde fort där. Och stack från oss. Så det kommer polisbil här strax som ska plocka upp han. Den verkar ha lite problem att komma förbi. Så jag tror vi gör så här. Vi lättar på trafiken lite mer. Nu kommer det kanske bli kaos. Men vi får göra så att de kommer fram. Nej, jag kan inte släppa på den här filen heller. För då kommer det bli knas. Ah, han kör innanför där. Han väntar och då flyttar jag på mig så att han kommer förbi här. Stå still där nu bara. Okej, men jag lättar lite här då. Eller? Vill han inte? Ska jag få göra så här då, tror jag. Nu. Där har du han i alla fall. Jag tar och åker vidare. Ja, vi lämnar antikollegan där. All right, första snubben vi tog där. Smitning och droger på sig allting. Så det var rätt snubbe att stanna i alla fall. Men jag tänker att vi sätter upp en ny trafikkontroll här nere. Vi har larm om en person i ett fordon som ska vara efterlyst. Och vi ska göra trafikstopp på den här bilen. Plocka ut han och försöka gripa han helt enkelt. Han ska vara efterlyst för inbrott. Han körde förbi där. Vi ska ta hit en till bil. Alltså vi kan inte behöva så många. Jag menar det är bara ett inbrott. Den kollegan där kanske vill hjälpa oss. Ja, vi tar hit en bil till om vi kan i alla fall. Jag tror inte vi kommer behöva så många. Jag menar det är bara ett inbrott. Inga liksom vapen eller liknande. Så det verkar inte som han vill stanna. Oj! Vad är det här nu? Han har stannat nu. Ja, vi har ju fler poliser här. Nu går han ut! Ej, sitt kvar i bilen! Sitt kvar i bilen. Ja, vapen! Backa! Och vi har kollegan! Släpp den! All right. Han är nere. All right, vi har kollegan här. Chilla nu här så att inte han reser sig igen här. Du, han tog ganska många kulor där, Nissan. Vi behöver ambulans hitåt. All right, man kanske inte ska vara så lugn hela tiden. Jag tänkte det var bara ett inbrott så det vill inte hända så mycket här. Men han
Ja, han var beväpnad. Jag måste ta den pistolen innan ambulansen gör sin grej. Shit, ja, bilen är tom, va? Eller? Ja, den är tom. Kan vi hälsa det? Alright, jag vet inte om vi tog någon kula. Jag tror fan vi klarar oss alltså. Så, oh, vi tog en kula. Hade jag suttit kvar i bilen där så hade vi varit ganska döda nu. Så där ligger han, hörni. Jag tror inte de riktigt kommer åt han. Ja, vi har kollegor här som försöker. Och den polisen som var här fick lilla paniken här. Han började skjuta bredvid han alltså. Fixa bärgar åt den här bilen. Så börjar man bärga bort den så kanske ambulansen kan komma in. Vi tog ordentligt med skott i bilen här. All right, vi ska se. Om bärgaren kan få bort den bilen så kanske ambulansen kan komma åt den här snubben. Det verkar lite svårt nu, tror jag. Ja, han verkar ha det lite klurigt med det där. Så, nu. Scenen är din. Eller ska vi behöva kalla på en ny? Nu kanske? Nej, men se där! Nu gick det. Du, han är nog död vid det här laget. Går larmet på den bilen? Ej, akta nu för fan! Nu kommer det en bil här där bilarmet går. Han kör in där. Ej, vi tar den här bilen. Han är nyss snott den och nu går larmet på den. Vilken dum jävel. Vilken panik han fick när han såg oss här. Stanna bilen! Stanna bilen! Oh, du, det var när han körde på mig där! Ut ur bilen! Ut ur bilen! Kan du akta din bil? Ut ur bil, fan! Ligg ner. Fan, nu har vi massa grejer här samtidigt. Du, jag smäller med Tyson alltså. Akta, nu kommer ambulansen här. Hon försökte springa, kollegan Tyson är direkt. Ja, den, det är bara larmen som går nu. Lugna, vi griper henne. Alright, ja, men då lyckas vi plocka henne på bord igen en gång så. Ja, vi tar bärga bort den på en gång, för den kan vi inte stå och höra på här. Hon kommer med en stulen bil och larmet är igång på den och får lilla paniken när hon ser tre polisbilar som har blockerat trafiken. Klämmer, försöker klämma sig emellan också, det gick så där. Jag var lite nöjd att vi skulle bli påkörda där ett tag. Vi ska se om någon av kollegorna kan ta med henne så vi kan åka vidare lite. Oh, akta ambulansen här nu med. Oj, vad händer nu? Alright, ja, bilen bärgas bort där. Jag tror jag springer här istället nu. Känns tryggare så. Men vi är färdiga så. Vi ska, vet du det, vi ska ta vår bil här. Vi tar och åker vidare med vår bil här. För det är tillräckligt med polis på plats. Och det är rätt lugnt nu. Vi måste laga bilrutan här också. Så, vi rullar vidare och ser om vi kan få larm. Yes, det är dags för lite civilpolis har jag tänkt. Och vi ska åka och hjälpa insatsstyrkan med ett lite spaningsuppdrag. Vi ska alltså spana på några som de misstänker säljer droger och liknande och efterlysta sedan tidigare. Och så ska vi hjälpa dem ingripandet också. Men vi ska börja med att spana på dem. Så vi börjar rulla dit. Vi har civila kläder och även civilpolisbil. Så vi kommer köra lite blåljus dit så att de inte hinner bli färdiga med allt innan vi kommer. All right, så in i den här gränden ska vi tydligen spana lite i tanken. Där ser jag någon. Ta en liten sväng här. Se hur mycket vi vågar köra. Ja, det står några där och snackar med varandra. Men om det är droghandel eller vad det är. Vi har brickan redo här på bröstkorgen ifall vi behöver ingripa mot någon. Även pistolen eller strätt. Alltså, jag kan inte avgöra härifrån vad de gör. Men ja, det finns misstankar sedan tidigare, så jag tänker vi kommer ingripa. Kommer köra runt och syn från andra sidan. Eller från sidan. Och så jagar vi ut dem. Så kan vi kalla på lite fler bilar som hjälper oss med det. Ska vi se hur vi kör. Inga blåljus eller något. Vi måste köra jäkligt diskret här för att de inte ska märka något. Kan vi ta ett rödljus eller? Vi kör på det. Ja, det är lugnt med trafiken här. All right, vi kommer köra nu. Från när vi ska köra blåljus direkt bara och så att de fattar att det är polisen. Det lär de dock, ja, vi kör upp så här. Nu springer de båda två.
Behöver en till bil här. Så ja, jag följer bara med bilen just nu. Ska jag följa han eller? Shit, nu splittar de upp sig, det var inte bra. Det är fler poliser på väg, jag måste ha koll på båda så länge som möjligt. Nej, hon håller vi på att tappa nu. Ja, det kommer en polisbil och möter upp han där. Ja, där kommer insatsstyrkan. Nice. Vi ser om vi kan plocka henne. Ner. Dra vapen, jag vet inte vad vi har att göra med. Nej, vad fan. Vad fan hände med henne? Right. Hon verkar ha skadat sig här under vår lilla incident. Jag tror att det är en ambulans till henne. Jag tror att jag kan klämma henne under bilen. Eller lite grann i alla fall. Ja, kör man. Jag vet inte om de fick han andra. Jag tror det, de var precis bredvid han där. Jag råkar ju ja, skada någon. Jag vet inte vad som hände dock. Ingen aning. Hon klämdes nog lite. Jag tror jag klämde lite fötter och grejer när jag körde med däcken. Jävlar, det ryker hans motor där. Ja. Ja, de får jag sitta så får polisen ta med han in. Nej, hon kommer säkert behöva åka in till sjukhus så får vi hämta henne senare. Men, ja, vi gjorde typ vårt jobb. Vi lyckades få stopp på henne i alla fall. Så vi rullar vidare. All right, vi har larm om ett pågående inbrott i någons bostad. Det är pågående inbrott så vi kommer skynda oss dit så fort som möjligt för att kunna försöka ta dem på bar gärning. Och det är precis i närheten här, så vi stänger av sirenerna redan nu. Så att de inte hör oss komma då, för vi ska ta dem på bar gärning. Tanken, vi kör bara blåljus in sista biten. Vi ser precis fram här. Kör lite polisbuss nu, kommer köra den lite senare i klippet också. Lite på kvällen har jag tänkt. Så nu släcker vi nog blåljusen också. In här. All right, så det pågår en inbrott i bostaden här. Jag kommer dra vapen för jag vet inte vad de är beväpnade med. Kan vara... Ja, de har lyckats bryta sig in i alla fall, så något slags vapen har de ju. Egentligen vill vi ha kollegor på det här larmet. Men det brukar bli galet när de kommer, så jag tänker att vi går in själva. Och ja, vi får ta inbrottsgivarna på bar gärning då. Vi går in. Polis, stanna! Stanna! Åh, den har vapen! Släpp den! Jag kommer skjuta den. Släpp den! Han vägrar, eller? Nu. Du, det där var... Jag sköt han i benet, alltså. Han försökte fly där, men jag blockerade dörren, alltså. Hade vi kommit upp 10 sekunder senare så hade han typ sprungit ut mot oss när vi körde in med bilen. Det var någon med där inne, så det kanske inte var så smart att gripa den här nu. För nu kommer vi inte kunna göra något annat under de här sekunderna. Så, du stannar här. Upp med händerna. På med handcuffs här också. Du. Upp med händerna. Båda de här griper vi. Den ena hade pistol också. Så båda befann sig i bostaden. Och vi har fått larm om ett inbrott här och larm och grejer som har gått. Han är skjuten i benet så vi kanske ska ta ut en ambulans. Vi måste börja med att säkra bostaden. Kan du akta det eller? Nu är de kvar där ute. Jag har tagit en till bil alltså. För ja, de här kanske springer medan jag... Vi har koll på de här. Jag ska nog ta och söka igenom de här. Och så går vi ner med dem för trappan till kollegorna. Så går vi in sen och säkrar resten av lägenheten. För det kan vara de mer jävla som sitter och trycker här inne i någon garderob eller något. Inget olagligt på han. Så någon kollega kan komma och plocka han. Vi ska ta och söka igenom den här snubben också. Vi har kollegor någonstans i närheten här. Där nere ser han. Han verkar inte lyckas ta sig upp. Och han hade skruvmejsel på sig. Kanske det de har försökt. Jag vet inte hur det går med de här transporterna. Jag står nog lite redo så här ifall det kommer någon mer utspringande där. Den här snubben hade ju pistol också så... Ja, man vet ju inte vad vi har att vänta oss här inne. Tja, nu kommer kollegan här. Kan du bara ta ner någon av dem? Så går jag in sen. Bara få bort den andra nissen också. Vi har en till polisbil som är här. Bara se till så att vi... Så har vi lite koll där ifall det händer grejer.
gick den igen. Kan ni lösa den här snubben? Jag tar ner han själv då. Det kan vara så att lägenheten är tom nu, jag misstänker det, men vi tar det säkra för det osäkra. Ställer vi han där. Nu har vi chansen att gå in. Se. Nu är vi låst. Jag tror inte att man kan gå in där, så... Ja, lägenheten var tom. Två skott avlossades dock. Han sprang ut med pistol mot mig där. Han riktade aldrig den, men ändå. Det var tillräckligt obehagligt att ha den i handen när han sprang ut där. Så kollegorna tar med dem in och vi är färdiga på platsen och kan rulla vidare. Vi har larm av ett pågående slagsmål i ett område, så vi rullar på det. Kör sirener och allting, för jag tror vi kommer vara där först. Och jag vet inte hur allvarligt det är, hur många det är som slåss och grejer. Vi kommer nog behöva ta dit en till bil dock. För vi är själva och ja, det är minst två som slåss då, så det kan bli svårt för oss att... Satan vad det lyste från den bilen. Kör här. Är du ute på motorvägen han slåss? Det här måste vara, vet du, det är några som har lackat på mig, så här, krockat och skylt på varandra och grejer, så börjar han slåss. Men jag vet inte, vi får se när vi kommer dit. Det ser jäkligt skumt ut dock. Står ute på motorvägen och slåss liksom. De lär höra sirenerna, kanske drar, men... Eller är det en att man slår ihjäl varandra? Där, jag ser dem. Vi måste dock göra en jädra sväng här, alltså. Nu får vi en utsväng mot vägen. Jag vet, vi har de här framme. Det är ett jädra slagsmål, då. Jag tar hit en till bil på en gång. Ingen aning vad de gör här. Jävlar, de slår på varandra. Taser! Två ligger ner. Lugn! Nej, hon tänkte typ hoppa ju, vad fan gjorde hon? Ligg still där nu. Du står still med. Stanna där nu. Tänkte hon typ hoppa eller? Hon sprang mot räcket, hon sprang liksom inte framåt utan hon sprang mot räcket. Nu kommer en till bil här, det är bra. Jag har bara koll på de här så länge. Alright, det verkar lugnt här. Tar han henne eller? Där kommer hon löpandes, bra där. Tar ni henne då så kan jag ta hand om den andra. Båda slog ju på varandra, jag vet inte vad det var som startade där. Nu sitter vi lite dumt här, men de ser ju ändå blåljusen. Alright, så på den här har hon, eller den här tjejen har nålmärken i armen. Vilket vi misstänker är att hon har skjutit någon drog eller något. Så vi ska ta reda på det också. Ska bara ställa oss bakom bilen här så att ingen kör ihjäl oss. Ta och kolla upp henne, kolla om hon är efterlysen tidigare eller... eller hur det ligger till, och sen söka igenom henne. Indraget körkort, det spelar inte så stor roll här. Hon har inte kört. Ja, vi misstänker att... Oh, hon hade pistol på sig! All right, och även heroin. Och vi misstänker också att hon är påverkad av någon drog, så vi ska ett litet snabbt test. Se om vi kanske får några fler tecken. Pistol på sig, så det kunde gå till. Var det hon som försökte hoppa? Nej, det var den andra som försökte hoppa. Positivt på Mariana, så vi misstänker att hon påverkade Mariana. Hade vapen, hade droger på sig, heroin på sig och stod och slugs. Vad fan slugs de för här? Vad stod och banka på varandra? Ja, jag har ingen aning, vi tar med henne in i alla fall. Yes, det är dags för lite civilt igen. Denna gång kommer vi inte köra riktigt civilpolis, utan vi kommer mer köra i områden där det är mycket kriminalitet, mycket vapen, mycket brott. Ja, mycket av allt helt enkelt. Och vi är rustade med förstärkningsvapen och allting. Och vi kommer åka runt lite i områdena, kolla med lite folk, åka på lite larm här. Så, yes. Till en början ska vi hjälpa några kollegor med ett gripande i området. Gripande efter efterlysta personer som är efterlysta för att ha skjutit ur ett fordon. Mot människor då, och sen kört vidare. Så vi ska åka in här och hjälpa dem, och jag har en liten specialplan faktiskt. Ja, de kör framsidan då, så kommer vi åka in på baksidan. För ja, de var väldigt många på framsidan där redan. Så vi kör in på baksidan och överraskar dem här. Stanna där! Oh, skott!
Jag tar med förstärkningsvapen här. Han har vapen. Det flyger skott från att flera. Det är det jag menar med de här områdena. Det är mycket vapen. Släpp den. Och akta bilen. Det är en som springer från platsen också. Är han nere eller? Nej, ge sig fan inte. All right, we're good. En som springer. Här kommer kollegorna. Säkrar ni här eller? Akta vi inte på han. Han slått en bil. Vi har inga skott kvar i den jäveln. Ut! Upp med händerna. Stanna där. All right, vi har den här. Vi måste ladda om vår försäkringsvapen. Vi brände nästan ett helt magasin där ju. Det verkar som alla kollegor klarar sig i alla fall. Det kom några andra där från ingenstans och försökte hjälpa sina vänner tror jag. Eller jag vet inte riktigt vilka de sköt på. Han slog någon bil och rammade staketer och körde in på någons gård. Men. Ja, vi fick med oss en helikopter också. Därför vi hade koll på honom hela tiden. Så jag tog med förstärkningsväst på en gång för jag visste lite vad vi skulle göra. Så jag tar saker igenom honom också. Ska vi se, han hade pistol på sig också, så jag tror ganska många här hade vapen med sig. Så någon kollega kan plocka in han så vi kan åka vidare. Ja, jag skulle lägga ner, verkar lösa det. En ligger skjuten där, en gripen här och så ligger några skjutna på gatan på andra sidan med. För vi kan skjuta ner dem alltså ganska snabbt där ändå. Så gör vi. Så rullar vi vidare lite i det här området. Yes, och vi är tillbaka med lite insatsstyrka och vi kommer gripa lite efterlysta personer, lite människor som anses farliga och har begått grova brott tidigare. Så vi kommer storma deras bostäder, arbetsplatser, vad det än är. Vi kommer åka på massa olika larm och gripa massa efterlysta personer helt enkelt. Och vi har med tre kollegor och vi kommer köra med den här enorma bilen som är det tidigare larmet. Kanske att vi tar en lite mindre buss sen. Jag vet att det har blivit lite problem med att hoppa in alla fyra i den här. Men ja, vi kommer börja med den här i alla fall. Så kanske vi kör lite mindre fordon sen, så att vi kan röra oss lite snabbare och lite mer diskret, för den här, den syns bra. Men yes, vi ska röra oss ut till första destinationen vi har fått. All right, så vi har första destinationen. Vi ska köra bara blåljus så att de inte hör oss. Men det är så att vi hinner dit, för den personen ska befinna sig på plats. Vi har haft span där som har sett personerna på plats. Och de kan inte gå in själva, de som spanar då, utan vi får storma hela byggnaden helt enkelt. Så yes, gripa eller skjuta personen. De får inte komma undan i alla fall. Eller vi skjuter ju inte om de bara springer. Men drar de vapen och grejer så får vi ju. Jag tänker försöka MP5 under det här larmet. Lite mindre, lite smidigare. För vi ska in i små trånga bostäder tror jag. Så vi ser. All right, ja, men då vet vi vart vi ska. Så yes, jag vet inte vad vi ska vänta oss här. Personen är efterlyst för, ja, diverse grova brott. Så, ja, kommer inte vilja bli tagen i alla fall. Behöver ett trafikstopp. Men yes, vi återkommer när vi är på adressen. All right, så vi är typ vid adressen nu. Släcker blåljusen. Vi tar ett rödljus också, så att vi kommer in där. Ja, vi kör bara rätt in. Vi tar dem när de är förvånade. Eller vi överraskar dem helt enkelt. Yes, grabbar, är ni på? Akta fönstren. Ska vara beväpnad och farlig. Ah, skjuter så fort vi kommer in ju för fan. Backa ut igen här. Okej, du bara kör. Oh, kollegan bara sköt han. Backa ut. Pistolen ligger på bröstkorgen där, men han rör sig inte. Måste säkra allt annat här. All right, kollegan löste det där jäkligt snyggt. Bara gick in och sköt han. Det här var det bara för råd. Ja, vi löste det här bra, boys. Vi måste bara hitta en ambulans. Jag menar, vi hade inte så mycket att vala. Han mötte oss i dörren med en pistol. Har ni tagit den pistolen då? Här var det till dröm ju för fan. Ja, det är tomt här också. Ingen som ligger och trycker under sängen bara. Ja, bra jobb. Jag tror inte vi har någon kollega som blev skjuten där. Eller även om jag fångade en dörr eller en kula på vägen in. Jag tänkte att vi skulle ta lite mer passivt där, men han körde rätt in och bara sköt ner han. Men ja, vi löste det i alla fall. Nu är det bara att invänta en ambulans här och så får vi se hur det går med den personen.
Men yes, vi ska rulla vidare till nästa arrest warrant. All right, vi fick med oss två stycken i alla fall. Så vi är tre som stormar, det borde räcka. Vi löser nog det här, annars får vi backa ut och kalla på fler. Jag menar, vi borde lösa det, så det är nog ingen fara. Vi kör lite som vi vill här. Har vi en till adress in i stan? Jag tror det här är en lägenhetsbyggnad. Så det kommer nog vara några trappor upp, vilket kan bli lite intressant. Men yes, vi löser nog det, ska vi se. All right, vi är på adressen nu. Det ska vara uppe i det här lägenhetsområdet. Eller området, lägenhetsbyggnaden. Och du, det är inte en våning upp. Jag vet inte riktigt vilken våning vi ska till, men vi får... Ja, jag hoppas de har hiss, annars får vi det jobbigt, boys. Med allt detta, alltså. Ja, vi går in och kollar i alla fall. Vi måste ha med dem i den här när vi går in. Ska vi se. All right. Nej, fick jag bara med en in? Ja, det får duga. Det här är ett kontor. Det här är ingen lägenhet, eller? Det är nog en lägenhet, kanske. Det är lite läskigt att gå runt så här. Man vet ju inte vart personen är. De har ju fattat att vi är på väg i alla fall, så de kan ju stå något här nu och ladda ett vapen. Där! Stanna! Och att vi har en jakt inne i lägenheten här. Stanna där, vi sänder den! Hon flög bak där. Kollegan, kan du komma och backa mig, eller? All right, one down. Ta det vapnet. Ingen mer jävelsnitt att trycka. Man vet ju inte om det, det kan ju vara fler i bostaden som också är farliga. Tomt. Vi skulle kunna köra nästa sån här i första person. Blir lite mer spänning och gå runt i huset så här. Men yes, jag tror vi har tömt hela här. Satan, ja. Två skjutna under de här gripmannarna. Vi ser, jag vet inte var min kollega tar vägen. Han sitter eller och... Jag har ingen aning vart han tar vägen. Vi får gå ner och leta upp dem. Så rullar vi till nästa. Yes, vi är tillbaka med insatsstyrkan. Vi kör lite blåljus här. Vi kör en liten mindre bil den här gången. Jag tänker att vi är tre stycken igen. Och vi ska storma en byggnad och gripa en person. Vi kommer köra den här bilen så att vi åker in lite mer civilt. Vi ska stänga av blåljusen sen när vi närmar oss, såklart. Men så att de inte vet att vi kommer. Jag tänker dessutom att vi kör pistol under det här gripandet. För jag vet att insatsstyrkan använder ibland bara pistol. Kollegorna kommer självklart ha lite tyngre vapen. Men jag tänker att vi kör pistolen. För jag känner att det räcker i såna här gripanden. Men till nästa sånt här larm så kör vi MP5-man igen och första person, tänker jag. Så att det blir lite mer feeling. Så ser vi, tar ett rödljus till bara, så är vi där sen. Så ska vi bara fram här sen. Ja, bara mitt ses från ett jävla fönster nu. Men jag menar, det är en civil svart bil, jag borde inte lägga märke till något. Ja, där har vi adressen. Igen med dörrarna, let's go boys. Är ni med? Då kör vi, hoppas ni är med, kommer med in nu. Upp med händerna! Och hon har något där. Upp med händerna. Du, jag vet inte om jag vågar gå runt här. Hon har pistol, släpp den! Alright, ett skottavla så där, hon ligger ner, jag tar pistolen. Får hitta en ambulans på en gång. Som sagt, det brukar lösa sig rätt bra med pistolen. Kollegorna, de gjorde inte så jäkla mycket. De stod där och avvaktade och lät mig göra jobbet. Men yes, vi löste det rätt snyggt ändå. För hon ville bara ha ihjäl oss. Så det var enda vi kunde göra, liksom. Men yes, vi åker väl vidare då. Det är inte så mycket mer vi kan göra här. Alright, så vi har larm om en pågående biljakt och vi kommer köra lite första person. Så jag tänker att vi börjar med en biljakt, för det är rätt kul att köra bil i första person och jaga folk och grejer. Trafikolycka precis framför oss där, vi stressade han lite. Vi kommer behöva en till bil här, ser jag. För den polisbilen som jagar just nu hinner inte riktigt i kapp här. Här ska vi se, här har vi bilen. Oh, han bara flyttar på hela polisbilen. Alright, vi kör V90 nu i alla fall. Ni kommer inte se så mycket av den, för vi är i den. Vi kör en Glocken, för den ser lite bättre ut i första person. Så, yes. Du, den här som vi kör in är allt han har framför sig. Kan vi få stoppa han redan nu? Ur bilen. Ut. Upp med händerna. Jag vet, vi har han.
Jag ska bara stänga av mina sirener. Ja, ah, men snyggt, han lyckades ju få stopp. Alltså han körde som en idiot, han måste ha varit påverkad eller något. För han körde in i allt han såg alltså. Så han tar vi med inför det. Lite synd att biljakten inte blev längre än så. Vi kanske ska köra en till biljakt. För att den blev så jäkla kort den där. Ja, kollegorna får, får ta hand om hand så rullar vi vidare. Förhoppningsvis en ny biljakt. Så har vi en till biljakt här. Ska vi se om den kan bli lite längre än den förra. Så ser vi, ta en vänster här. Man måste vara mer uppmärksam i första personen har märkt. Annars smäller det alltså. Oh, du, det går fort den här biljakten. Ja, men det är kul. Kan man få gasa på lite. Vill inte när det är så uppförsbacke så man vet inte vad som finns på andra sidan. Ja, det är snabb bilarna också. All right, nu ska vi se om vi kan få till en prejning i första person. Det har varit nice. Eller en pitmanöver menar jag. Eller ja, prejning, pitmanöver. Vi kör vad som... Det som passar. Oh, den här vill jag, den här vill jag en pitman över på. Jävlar vad han kör. Ja, jag sprids ut mitt i stan alltså. Någon kommer dö. Oh, sakta inte in där kollegan. Det var ju fan. Jag kan inte bromsa nu. Han håller på att tappa kontrollen där med. Oh, håller på att kina igen där. Det är för mycket folk på den här gatan för att preja. Nu är det lugnt, nej. Nej, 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 nej. Oh, in i civil. Oh, trycker till han lite. Nu när de såg pistolen så drog de upp händerna alltså. Nej, upp med pistolen. Upp, ut, upp med händerna. Gå inte. Nu kommer kollegan, han har kört in i trälnat. Sätt dig ner båda två. Ska vi bli gamla om fängsel. Ja, ganska snabb biljakt jag med, men... Ja, vi var tvungna att få stoppa dem och vi löste det. Så vi ska ta med han. Oj. Så ta hit en bil till han. Ska vi lägga han här med handfängsel också. Nu sökte inte vi igenom dem eller sånt. Vi gjorde det lite snabbare nu. Jag vet, vi ska ta hit en bil till han också. Ja, ah, kollegan tar med han in. Se en till bil bör komma och plocka han. Vi ska fixa en bergare till den här. Jag börjar bara söka igenom den. Så att det inte finns någonting i den innan när bergaren får ta med den. Det fanns en del metamfetamin i den. Troligtvis därför han drog med den. Alright, bergaren tar med bilen. Verkar inte få hit någon till den här snubben. Kan du sluta tuta? Annars blir det batong. Det blir batong. Fan, fan hamnar du så? Okej, ja. Polisen får, de får komma och plocka in han när de känner för. Vi rullar vidare i alla fall. Vi har fått larm om en förare som ska vara påverkad medan han kör i ett område. Någon som har ringt in och larmat om det att han kör som en galning. Och här kommer han. Ur skogen. Ja. Jag tror på de här misstankarna alltså. Han kör ut på motorvägen så där. Oj, nej, okej, okay, han missade av, okej. Okay. Jag tror vi får stanna den här snubben. Vänta, nu, ja, det här är en farlig en. Jag tror vi sätter på blåljus så att ingen skinner oss. Vi ska stanna den här bilen bara han kan komma ut lite på vägen kanske. Det kanske man inte vill egentligen. Så har jag singlat rätt han att stanna. Ja, jag tror på att han är påverkad. När han kör på det här sättet alltså. Jävlar hårt han bromsar in också. Typ som jag när jag kör bara bromsa stenhårt. Alla bakom får panik. Och så sätter vi kanske på lite... vi kör all in med ljusen bara. Så kolla upp det fordonet innan vi går fram kanske. Borde inte vara någon farlig typ, men vi kollar upp bilen ändå så att den inte är stulen och sånt. Så att vi slår ner trafiken lite. Ja, vi går fram med ficklampan här, det är natten då. Ah, han drar! Han drar! Eller, fort går det inte, men... Han försöker ändå dra. Han går ut! Springer han istället. Ja, det är typ... Jag tror han klarar sig bättre till fots än i bil, alltså.
All right, vi har en till bil på väg. Att han kan springa så pass bra för att vara så påverkad. Vi får dra elpistol på den här nissen, tror jag. Kom igen. Kollegorna är mil bort. Och vi kommer aldrig komma ikapp den här snubben. Kom igen, kom igen, kom igen. Om vi bara hade kunnat nå honom med Tyson nu. Kalla på en till bil här som kan hjälpa oss. Taser! Den satt gött. Lägg ner. Upp med händerna där. Fan, han var inte dum ändå. Han fattade att han inte kunde köra ifrån oss. Han sprang istället. Jag är redo att smälla dig igen här ifall du håller på. Så försök ingenting nu. Vi griper han. Ja, vi känner doften av alkohol när han andas. Så ja, han är påverkad. Det är helt övertygad om. Men vi tar väl tillbaks. Nej, jag råkade klicka fel knapp. Så vi slog ner han istället. Han dog också. Kan vi få hit en ambulans? Nej, så då behöver han åka med in. Ja. Okej, okay, ja. Vi låtsas som att det inte hände. Och så sticker vi vidare. Vi har ett larm om en person som ska vara efterlyst i ett fordon. Vi är riktigt van efterlyst för. Det står bara wanted. Så ja, vi får bränna i kapp han. Och se om vi kan få stopp på bilen och ett gripande på han. Nu när det bara står wanted, alltså bara efterlyst, så tar vi alla säkerhetsåtgärder som finns. För han kan vara efterlyst för mord och det ena och det andra. Så vi tar det jäkligt försiktigt när vi stannar den här bilen. Och vi kallar hit en massa andra poliser också som hjälper oss med det. Det ska bara bränna på er. Jävlar vad det går. Vi ser, där har vi fordonet. Oh, jag tror han har fått syn på oss. Och han verkar vilja dra. Vi drar på blåljusen här. Jävla tryckte i blåljusen alltså. Ska kolla upp nummerplåten så att vi har rätt fordon. Ska vi hit lite fler bilar. Så backar vi bak lite. Ja, vi backar lite här. Vi ska ta det lugnt, säger de via radion. Personen ska vara efterlyst. Så jag bara står och håller med pistolen här tills kollegorna kommer. Hej, sitt kvar i bilen. Sitt kvar i bilen, släpp den. Han har vapen. Bort till kollegorna. Aj, vi blev skjutna. Jag drar över fast larmet nu. Fan, inget bra skydd. Släpp den. Det är en som är väpnad på. Vi tar så mycket skott här. Oh, polis skjuten. Han kommer ett jävla baseballträ, släpp den. Varför kom han med baseballträ? Och jag måste ladda. Och en automatvapen. Aj, baseballträ! Släpp den, för fan. Alltså, varför har vi folk med baseballträ? Jag skjuter han också, släpp den igen. Satan vad de skjuter. Släpp den. Den här snubben är galen. Skjut ner det där vasen. Är det någon mer som skjuter nu eller? Nu är jag på hugget här. Skjut ner han. Hur står han upp efter alla kulor? Taser. Om han reser sig igen nu, då bara matar vi skott. Släpp skiten. Du, säkra alla de här jävlarna. Få hit ett flertal ambulanser, för det är massa poliser skjutna. Och massa som ligger här. Du, där var vi nära döden. Jag tryckte i överfallslarmet där. För jag hann inte riktigt kalla på all förstärkning som vi behövde. Och kom ut med en jävla AK. Vart kom allt folk ifrån? Det kommer en jävla bil med ännu mer folk här. Vad fan händer? Den är tom nu, va? Och den här jävla bilen också tom, va? Herre jävlar. Ja, han kommer här och ger oss lite vård. Vad snällt. Vi ska på vår hatt igen. Alright, vi fick lite hjälp av kollegorna där. Eller av ambulansen. Vad i helvete hände här? Tavla och berga. Nej, inte upp med ficklampan igen. Du, det var tur att vi fick hjälp av kollegorna där. Annars hade vi varit döda just nu. Ta bort de här bilarna. Bort med den. Det är vår plus. Och hela dörren har man ryckt av här. Och det är skotthål i en jävla polisbil.
Han klarade sig, men han fick ingen dörr. Arre jävlar. Ja, vi fick kul hålla rutorna igen. Jag som precis lagade bilen. Ja, det är massa som avlever. Eller avlider. Vi åker vidare, fixar en ny dörr och ruta och hela den här bakre delen av bilen också får vi åka och fixa alltså. Så vi rullar vidare. Vi har larm om en pågående biljakt och vi ska åka och stötta upp kollegorna där, för vi har MC och vi kan bränna på lite. Så ser jag ser biljakterna, jävlar vad de kör. Jag kan använda offroad. Eller vad händer? Vad fan gör de? Kör inte cirklar. Ja, vi är mitt i den i alla fall. Jävlar han bränner på. Ja, vet han, tar han vänster. Måste han köra offroad då? För sig, vi har MC, vi borde kunna lösa det här. Och även en polisbil där som kan fixa prejningen ifall det ska behövas. Sirenerna, eller vet du, det blåljusen funkar tyvärr inte på den här MC:n. Vilket jäkligt synd. Och vi kan inte preja så mycket med MC heller. Vi är dock redo med pistolen ifall det ifall han försöker köra över oss eller något. Vi försöker hålla oss bakom så att vi slipper till att bli påkörda. Så vi kan få in några spikmattor nu när vi ändå kör på en raksträcka. Lätt i kappa med den här, det är bra drag den här. Jag vill spikmattor direkt. Oh du, de sitter så gött. Två i bilen. Och så in räcket. Vi drar vapen här. Vet inte vad de här är beredda att göra. Det är så att jag tar batongen. Så sliter vi ut den här även. Stanna där. Han har ge sig. Tobbe är gammal handfängsel på en gång. Jävlar vad han körde med den här bilen alltså. Han heter verkligen kollegan, tar han. Ah, kollegorna löser det. Gött, kom inte och vifta med pistol i mitt ansikte, du snäll. Oj, nu vart det lite problem här med modsen tror jag. Ah, det är lugnt, han är gripen i alla fall. Sen var det lite oklart vem som grep han där ett tag. Men vi har så att vi låter kollegan ta hand om han. Jag söker igenom bilen lite snabbt bara. Men om den var stulen eller vad grejen var. Ja, de hade en del kokain i bilen. Troligtvis därför de drog. Tar vi en. En vet det bergare till den va. Vi kan inte köra någon med vår MC ändå, så vi kan bara rulla vidare. Så låter vi dem göra jobbet här. All right, jag ska leda vägen till det här stället då, så jag kör längst fram i vår eskort. Så vårt ansvar nu blir att se till så att vi inte fastnar någonstans, så att vi blir ett enkelt byte liksom, utan vi rör oss hela tiden och framför körningen så säkert som möjligt. Han får ju flytta på sig. Här kommer några nissar som de väjer in här mot. Åh, skott! Åh, de drar vapen! Jävlar nära vi hamnar mot dem. Ner med dig. Oh, att de bara körde in så där då. Eskorten under attack alltså. Fick vi ner våra två eller? Jävlar, vi kommer behöva ambulans hit. Jag tar alla livvakter i gång här. Nej, skjuter de från min ställe nu? Jag tror vi tog skott från... Där ligger någon vakt ner skjuten också. Okej, VIP:n verkar vara blivit stängd så att det inte flyger in några skott där då. Okej, vi måste köra vidare. Ta ni hand om han igen, bra där, kör vidare boys. Kör vidare. Jag hann inte få ut G36an där, den hade typ behövts. Skotten är under attack nu kör vi bara full gas härifrån. Där var det fan kaos alltså, nu måste vi iväga för ja, det är några som attackerar i skotten. Kan vara ytterligare attacker som kommer. Där fick ni i alla fall se en liten attack i början. Kan ändå folk slänga ut spikmattor, ramlar oss med lastbilar, så här riktigt sjuka grejer så... Ja, det finns olika typer av attacker också. Kan han akta på sig eller? Ja, nu har vi redan blivit attackerade så nu bara kör vi alltså. Det är överhållande. Skott längre bak. Frågan om vi... Nej, nu tar vi ut G36 här.
Okej, vi har... En är skjuten då. En av livvakterna är skjutna. De verkar dra vidare där med motorcykeln. Nu måste vi fort. Ut här. Kör nu. All right, en av vakterna blir nedskjutna där borta. Vänta, kommer de mot oss? Ja, det kommer MC. MC som sköt ner förra vakten är på väg. Gasa på nu här. Kan han bara köra förbi där? Oh shit, sorry. Nu kommer de. Jag ska fan vara redo på de här. Där du. Släpp den. Den här G36 är bra, alltså. Den är ruggigt jävla bra. Ta in han i säkerhet där du. Vart tog den vägen då? Han svänger runt här. Alright, vi är under attack hela tiden. Runt här. Här. Okej, vi måste få in han i den här banken eller vad det är. Alright, vi saknar två av våra livvakter. Nu ska VIP:n in i byggnaden här. Jag går med här nu för det har skett lite attacker tidigare. Alright, han går in där. Och vår eskort har lyckats. Så, vi vill köra tårgas. Så backar jag nu, för nu kommer det hända grejer. Ja, skick... Ah, nej, du kastar den i bilen, Klant. Ja, jag skickar över lite tårgas. Han har lagt en tårgas där Klantarslet, precis bakom vår bil. Okej, nu börjar folk gå till lite mer attack här. Åh, han sköt med elpistolen, perfekt ju. Vi får se om vi tar till med vårt hagel. Backa undan. Där har vi den. Oh, jäklar. Nej. Ja, så ja. Kicka han. Och så där batongen. Tyvärr så slår gubben mot huvudet. Vilket gör att de dör ganska snabbt. Gubbarna blir allvarligt skadade då. Men jag har inte så mycket val. Jag tänker inte direkt skjuta dem istället. Utan vi kör batongen. Ah, han slår mig i ryggen ju. Kollega, gör någonting. Jag backar kollegan här. Nej, jag missar fan. Där har vi han. Så. Jag har kollega. Nej, han har baseballträ här ju. Han tog elpistolen som ingenting. Nu är det jättemånga som slår mig här. Okej, det är med baseballträ. Vi får nästan skjuta han i benet eller något. Där har vi han. Ah, det är folk som springer mot mig. Här är en kollega som har brunnit. Vad händer? Ah, baseballträ! Nej, vi tar fram det här haglet nu. Backa undan nu. Oh, jävlar! Ja, det är lite tryck i haglet, men det är endast gummikulor. Så de dör inte. Det är bara väldans tryck i det. Ner, för fan. Jag har för många på mig. Vart är mina kollegor? Ja, jag springer och laddar. Jag springer till piketen här. Aj. Åh, jag har räddat kollegor. Han har kofot i han nu. Ligg still. Och kollegan är på. Så, ner med han. Ah! Nej, vi får gå in och veva med batongen. Men den här snurra baseballträ, det känns sådär alltså. Släppte han. Ah, de sköt mig. Nej, vi dog. Jäklar, jag tror det är första gången vi dör under en demonstration. Han slog ihjäl oss med baseballträt. Jävlar. Vi har larm om en biljakt som precis har tagit slut. Och personen i bilen ska vara beväpnad och anses vara farlig. Och de inväntar fler poliser tills de... innan de tar ut han i bilen då. Så vi ska dit och sätta upp dem. Och ja, det kan bli en skottlossning här. Det vet vi inte än. Ska vara känt sen tidigare för att vara beväpnade grejer. Eller aggressiv i alla fall. Ja, här har vi en hel del poliser som står och inväntar. Vi ska se om vi kan så någonting. Nu kanske jag tar vänstern här. Jag tror vi drar vapen för alla kollegorna verkar ha gjort det. Och jag ska tydligen ta command. Är det två i bilen? Jag vet, så vi ska ropa på han. Se vad han... Okej, han vägrar ge upp. Är det två i bilen? Nej. Ska vara beväpnad här så vi... Ja, vi har en chans till att kliva ut. Han viftar med händerna och... är sur där i bilen. Se alltså, vi så inte kommer någon mer trafik här kanske. Alright, så han vägrar kliva i bilen hur mycket vi än ropar. Från vi kommer behöva gå fram och typ
Försöka dra ut han. Vi avvaktar lite mer här, tror jag. I'm sorry for my actions. Nu börjar det vara en liten text där nere på vad han ropar. Ska vi gå och bara dra ut han, eller? I surrender. Alright, var beredda nu om han går ut här så han inte har vapen och grejer med sig. För han verkar ändra sig väldigt snabbt här. Han verkar inte riktigt veta vart han har sig. Here I come. Alright, nu är jag redo här, alltså. Det kan smälla nu. Jävlar, dra ut på det då. Ska inte vi gå till han då? Han går ut. Alltså, springer han. Det var inte det vi behövde. Stanna där. Ska han vara beväpnad och grejer, så jag vågar inte släppa. Ah, vapen! Skott. Jag visste det. Skjut. Okej, okay, det räcker. Okej. Okay. Jag visste det. Jag tror jag tog en kula. Tog jag en kula, eller? Jag vet inte. Du, jag ringer hit en ambulans. Håller ni hand där, eller? Jag är ganska säker på att jag tog en kula där. Eller vem är det? Ser ut som vi klarar oss. Jävlar, han bara vände sig där och... Ja, jag visste att han var beväpnad hela vägen. För det var det vi hade fått uppgifter om och det var därför de var så osäkra där. Jag släpper inte pistolen nu för han ska vara beväpnad. Så händer det. Ja, vi klarar oss i alla fall. Jävlar vad fort det gick där när han vände sig om. Jag höll på att snacka i radion också. Ah, shit. Ja. Ambulansen får hjälpa han då. Vad försökte han springa för? Ja, jag vet inte. Fråga inte mig. Men han han ligger där han ligger nu. Kanske att jag ska söka igenom bilen och bärga bort den också. Inget olagligt i bilen. Det tog han ju med sig. Galla på en bil där också, så ska vi rulla vidare. Ja, jag tycker vi löser det snyggt i alla fall. Men vi tar och rullar vidare. Vi har larm om en person som går runt på allmän plats med en kniv. Nu ska vi se, nu körde vi lite fel här. Ja, vi ska åka dit och snacka med den här personen. Se om han hotar någon med den eller om han bara har den på sig. Kanske ta dit fler poliser med. Ifall det händer grejer. Där går han. Rakt över gatan. Han har en kniv i handen. Nu springer han. Var inte huggen någon där? Nej, okej. Okay. Alright, vi har den här. Du, vi tar och trycker upp han här. Jag klämde han lite där. Släpp kniven. Släpp. Jag vågar inte dra upp pilpistolen nu. Släpp den. Få hit en till bil. Jag måste stänga av sirenerna. Ja, det var en bil som hörde skotten där. Ja, det är lite äckligt när de springer mot den med en kniv. Jävlar, du, han är på hugget. Kollegan som kommer här. Ja, är det i handen? Han griper vi. Jag har ingen av dem han sysslar med. Jag vet inte om han bara försökte fly eller om han gick till attack mot mig. Jag vågade inte ta oddsen, så... Så söker igenom han också så att han inte har ännu mer grejer på sig. Ska vi se. Verkar lugnt. Kollegan får ta med han in då, så rullar vi vidare. Ja, det skötte vi snyggt i alla fall. Vi tar vidare på patrull. Vi har ett larm på en bil. Ska vara en efterlyst person i fordonet. Och eftersom vi har civilpolisbil så tänker jag att vi glider in lite snyggt där och gör ett litet trafikstopp på den bilen. Kommer nog behöva lite fler kollegor, men vi kan nog överraska med själva trafikstoppet. Så vi ser. Kör, jag släcker blåljusen. All right, så vi är på motorvägen också. Så vi får tänka på trafiken när vi stoppar den här bilen. För vi är civilpolisbil, civilklädda. Ja, men det borde inte vara något problem. Nej, jag har kört fel. Stopp. All right, vi har fått... Vad är det här för fordon? Vi kommer att ta hit fler bilar. När vi stannar bilen. Han har stannat. Nej, jag råkar cancella det.
Jag signalerar att han har stannat. Fler bilar kommer, gött. Aha, hur kör han nu? Du har koll på den här jäveln, för jag vet inte. Nu kör han, nu tror jag han drar. Ja, det räcker där kompis. Nej, det är två i bilen. Upp med händerna. Upp med händerna, vapen! Akta civila! Kniv, kniv, kniv! Du, nu smäller det på bra här. Släpp kniven. Du, den här jäveln får vi ta tag i. Taser! Kollegan, är du med på den här jäveln eller? Han är galen med en kniv. Han är galen med en kniv! Nej! Nej, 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 nej! Oh. Kollegan räddar mitt liv där, tror jag. Alltså, vi får skjuta för att döda här nu. Bra, tackla ner han. Släpp skiten nu. Jag vet inte hur många gånger jag har skjutit han. Oh. Kollegan där bortifrån är träffsäker alltså. Nu. Ja. Det verkar som det löste sig rätt bra det här. Kollegan tar han. Fan, det är jobbigt om man har en jävel med... Aj, aj, lugn, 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 lugn. Okej, kollegan är på hugget. Jobbigt om man har en jävel med kniv och en med skjutvapen. De här är helt galna ju. Ja, det är inte så mycket mer vilka. Oj, oj, lugn, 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 lugn. Jag flyr här, jag vill inte vara involverad i den här mordet här. Så vi drar. Väl har de ett pågående butiksrån. Det kan vara bra helikopter, så... Ja, vi flyger dit i alla fall. Så ser om vi kan få syn på dem i området. De ska vara kvar i butiken just nu. Så om de drar så följer vi efter dem. Vi kan till och med landa helikoptern här på andra sidan. Om vi skulle vilja. För det finns fan en helikopter. Mitt emot finns det fan en landningsplatta för helikoptern. Ska vi typ landa och kolla lite, eller? Kanske vi kan öppna lite eld här uppifrån. Eller? När vi hinner inte det där springer de. Är det rånarna? Ja, jag har koll på dem. De springer genom parken här. De kommer inte undan, tror mig. Om inte vi kynner träda. Jag kan inte kalla på bilar just nu. Springer. Nej, nu byter de. Nu kör de varsitt håll. Fan, ska jag då lösa det här? Jag vet inte, de ska vara beväpnade och grejer. Så det känns ju sådär att de springer bland folket. Så bara landa på andra sidan parken. För han kommer ju mot mig. Så kan vi ju kanske ta några gripan. Nej, nu vänder han. Oh. Ja, vi har en snygg vändning. All right, nu har vi fått en pursuit. Nu är det skottlossningar nere. Oh, polisen sköt han. Nu har sköt han igen. Vi har en till snubbe här borta. Okej, polisen håller på och tar han där. Vi flyger efter den andra snubben som håller på att komma undan. Jävlar, vilken fart vi får upp med den här. Han har snott en polismotorcykel, eller? Åh jävlar, han har fan lyckats sno en polismotorcykel. All right, vi har biljakt här nu. Eller ja, jakt efter motorcykel igen. Den här snubben är gal. Han snor fan en polismotorcykel och bränner vidare alltså. All right. Han är inne i något bostadsområde här nu. Oh, du har kört på smala gånger. Det kommer inte vara lätt att... Det är tur att vi helikopter på den här, för jag tror inte bilarna hade kunnat komma ikapp den här snubben alltså. För han kör på så smala vägar och grejer. Oh, där kommer det polisbil. Det får på bli en krock där. Men det är... Han är fortfarande igång. In med fler bilar. Lethal force behöver vi kanske inte. Men tactics... Jag tror inte de gör så mycket nu mot... träd. Mot eller mot en vanlig motorcykel. Oh, in i en civil där också. Kollegen är ju jävla. Oh. Han vänder. Ja, han vänder. Kan vi få in några spikmattor eller något på den här nissan? Nu kör runt i cirklar. In i polisbil. Ja, nej, spikmattan har lagt helt fel om inte han tar en höger här. Ta en höger då. Nej. Jag tror roadblock är bättre. Spikmattan är inte så effektivt nu i stan. De la sig också helt fel. Vi får invänta att han krockar något. Oj, oj.
Du, nu bränner han på bra. Vänta, nu vänder han igen. De gör såna jävla manövrar de här. Kan inte skjuta framför honom då? Fan, jag är ju grym pilot ju. Nu vänder han igen. Fan, jag väntar bara på att han kommer krocka in i någon här snart. Right. Jävlar hur mycket svängar han tar. Det är kul att vara på marken nu med en bil. Men det ska då flyga efter en sån här nissa också. Kan vi få in någon roadblock här nu eller? In med ett gäng polisbilar som tar den här nissen nu. Oh, in i lastbil! Han krockar in i lastbil där. Nu springer han till fots istället. Kom igen nu kollegor. Ska jag behöva landa och agera här? Okej, han springer ut på piran. Dumt, för nu landar jag bara här borta. Ska se om jag är duktig pilot. Så kan jag bara backa kollegorna här. Nu! Stanna där! Oh, vad vi tajmar det med en tackling också! Lägg ner. Åh, vad vi backar kollegorna där. Jag tänkte det är piran, han har ju inte en chans nu med. Och han kan ju inte liksom vända han som går in i kollegorna och fortsätta han som möter han oss. Och vi tajmar det så snyggt med en tankling också. Fy fan vad nice. Ja, kul, då fick vi landa lite och ner till fots igen. Jag vet inte om polishelikopter får landa sådär, gör sådär. Men vi gör som vi vill i den här serien. Ja, ska vi se om vi kan lyfta igen här nu utan att ha ihjäl den. Ja, fick vi larm om en. Men yes, vi lyfter och åker vidare. Ja, nytt larm, ny biljakt. Lite längre ner här i södra delarna. Moving to engage. Ja, jag tar in en till bil på en gång. Någon som har dratt från en trafikstopp. Nu ska vi ta den nissan. Jag vet vad han är. Nu är det första biljakten nu, va? Med helikopter. Oh, in i någon där. Right. Ja, polisbilarna är lite efter, men i alla fall precis efter han. Men till bilen, det ska vara så svårt. Jag vill se en snygg prejning nu, kollegor. Oh, han går in för det. Oh, pitman over, nice. Han tar en höger igen. Nu har vi tre bilar efter här, så nu räcker det nog med enheter från den här biljakten, men så nu är det bara att avvakta på att de ska lyckas få stoppa. Oh, prejning in i stolpen där, men kollegan tappar kontrollen istället. Han tar en höger. Right. Se om ta en höger igen. Förbi polisstationen. Jag tar en till bil då. Oj, nu råkar vi fel håll. Nu bara är liksom NPC:er, alltså kollegor där nere, så kanske det tar lite tid för bilakten att ta slut. Nu han går in för prängningen. Kom igen. Alldeles för klient. Han tar vänster. Alldeles för klient. Han lyckas skada sin egen bil eller vad? Och sen är på piren igen. Det är ju återvändsgränd. Han kommer ju inte därifrån sen. Om han inte lyckas köra förbi kollegorna då. Fan vad dåliga de är på att preja alltså. Han fick ju upp en där tidigare, men nu går det inte vidare. Ja, om ni bara blockerar av utgången här så kommer ju inte han komma härifrån. Ifall han beger sig, nej, han kör ner här också. Då kör han dock ner på stranden. Nu kommer det att ta stopp. Om inte han kör ut på piren, nej, han kör ner. Okej, vänta, han är tillbaka ut på piren igen. Vänta, vi landar ju här då. Jag funderar på om vi ska landa här. Ja, vi gör det. Ner. Nej. New
Okej, okay. Ja, vi tömde ett helt magasin efter andra. Vi satte två däck tror jag. Akta kollegorna! Oj, oh, shit! Nej, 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 ut, ut, ut! Oj. Alltså jag var mer rädd för när han skulle komma, men kollegorna var tydligen värre. Ja, okej. Okay. Jag tror vi har kört klart som polishelikopter för... Ja, där fick vi den också. Tack, hur fan skulle jag lyfta den här inne? Ja. Jag tror vi har kört klart som polishelikopter nu i alla fall. Men vi klipper till något annat. Yes, jag tänker att vi kommer köra ett gripande till på den första adressen där vi var innan. Och så kör vi, vet du, första person så att ni får se det en gång. Så byter vi till första person på en gång nu. Och så kommer ni få se gripandet i första person hela vägen. Så det ska bli lite spännande att se. Till nästa larm tänker jag att vi kör tredje person igen. Så yes, men bara så att ni får lite feeling av första person också. För det är många som vill se instastyrka med det. Jag tror inte vi har gjort någon instastyrka i första person. Vi är precis här. Är ni med nu boys eller? Nu jävlar kommer det smälla. In här. Nu kör vi som idioter med det. Och vi har kämpa femman, ja. Vänta nu, fram här. Är ni med eller? Åh oh, jävlar jag, alltså gud jag hängde inte med någonstans där. Jävlar rädd jag blev, han inte ens reagerar ju. Aj, han ligger ner, vi behöver ambulans. Det ska ändå in och säkra. Han sprang ut när jag inte hängde med. Tur att kollegorna var med där, alltså annars hade vi blivit dödade alltså. Det här är lite läskigt. Det, ja, det är lite svårare i första person som ni ser. Jag såg inte ens han att han sprang ut där, så då tror jag att kollegorna var. Jag hörde bara dörren och såg jag den liksom gick fram och tillbaks. Aktera lite, jag ska in här. När jag tänkte gå in. Ja, ambulans på plats. Ska kolla till hur läget är med han. Vi fick inte skjuta något i det här larmet, men så är det ibland. Kollegorna var snabbare på avtryckan. Jag borde ha varit snabbare där dock. Men yes, vi tar rulla vidare. All right, vi kommer behöva dra på en gång här om kollegorna kan springa in. Vi har en kollega som sitter kvar där. Jag hinner inte vänta på dig kompis. All right, han stannar där antar jag. Vi måste åka full fart. Det är en person som står och skjuter folk just nu vid piran. Vid ett nöjesfält är det någon som bara står och skjuter ner folk helt enkelt. Och med automatvapen och är helt galen. Så alla kommer skickas till den här platsen. Och vi kommer nog bli först på plats. Jag tar med G36 den här gången. Lite bättre på distans. Lite tyngre kulor som skickas ut. Och ja, har ett lite mer sikte för distans med. Så det här ska vi nog greja så att vi bara kommer dit. Så jag kommer köra fullt ös dit alltså. Jag tror poliser inväntar insatsstyrkan för ja, han har automatvapen och skjuter allt som rör sig helt enkelt. Så de kommer behöva invänta oss innan de går in där. Och han går samtidigt runt och bara mäschar ner folk. Så ja, vi får skynda oss helt enkelt. Jävlar vi sladdar. Undan. Fan, det är jobbigt när det alla bara står i vägen. Ja, jag kommer köra bara fullt ut. Alltså, vi kommer få ta kulorna. Det får bara bli så. Vi kan inte bara sitta och se det här ske utan vi får bara gå infört. Det ska vara här ute. Det ska vara skott som går av som fan tydligen. Måste vi se till så att vi inte kör på någon bara. Undan. Där ser vi någon där uppe. Är det han som står och skjuter eller? Han har ett vapen uppe va? Ja, han har vapen! Jag har skotten. Ja. Fan, frågan är om det är bäst om folk springer eller om de bara typ gömmer sig. Han ska vara beväpnad. Jag hänger med kollegorna så att vi håller ihop. Vi är bara två ljus här just nu. Upp för trappan. Varför springer du ner? Folk skriker, jag vet inte om... Jag hör inga skott gå av i alla fall. Där är han, släpp den! Oh, kollegan sköt han, snyggt! Släpp den, släpp den! Som sagt, lite tyngre kulor i G36an. Du, det är inget dåligt vapen han hade heller. Inga civila skjutna, eller? Inte vad jag ser, jag måste ta det vapnet så att vi kan kalla hit ambulanser och grejer.
Jävlar vilket tryck det var den här då. All right, han är nere där nu, han rör sig inte mer i alla fall. Bra agerat från oss. Så ser om det är någon som är skjuten i området eller om vi kan åka vidare. Ambulans och fler poliser kommer. Alla har ju panik, det förstår jag. Lugn, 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 det är lugnt. Eller det kan vara fler som skjuter, det vet vi inte. Vi fick dock bara larm om en. Folk har lite panik. Ja, men faran över i alla fall. De får springa ifrån, det hade jag med gjort. Men yes, vi tar och rullar vidare. All right, vi har med en polis som tydligen är skadad eller skjuten eller liknande. Svarar inte i radion just nu, så allvarligt skadad och medvetslös eller något. Så vi ska åka full fart dit, jag vet inte vad det är som händer. Officer down, stod det bara. Så vi kör full fart här, undan, undan. Kan hända att det blir skottlossning när vi kommer fram, jag vet inte vad vi ska vänta oss. Ambulans får inte kina, för vi vet inte vad som hänt med. Satan! Där blev jag fan rädd alltså! Okej, vi blev beskjutna. Fuck. Vart är han? Vart är han? Vart är han? Nej, vi måste få hit fler bilar. Du, det smäller på bra här och vi har en polis som ligger skjuten någonstans. Automatvapen. Vart? Ah, jag tog en kula tror jag. Ah, jag tar massa kulor. Vart är min backup? All right, jag kallar på förstärkning här. Shit. Ah, shit. Ah, skjuter över kanten. Han tittar inte ens upp. Fan ska jag då kunna träffa han? Vi får skjuta. Ah, lyckas skjuta. Du nu jävlar. Skjut lite extra skott om det behövs alltså. Jag vet inte hur många kulor jag tog, jag har blod över hela händerna nu med. Vi vill fan skjuta ett jävla skott till på den här nissan. Du har tagit massa kulor, måste hitta en ambulans alltså. Ja, kollegorna är på här. Ja, vi behöver speciellt ambulans till den här polisen som har legat här under hela skottlossningen. Där blev jag riktigt jävla rädd, det kom fan skott från ingenstans. Du, det där ser inte bra ut. Rulla hit en till ambulans. Ja, den här snubben får vi bara ta det alltså. Ja, vi kan hölstra den kanske. Jag vill bara se hur jag ser ut. Oh, det är armen som har tagit typ 7 kulor. Eller om det har runnit ner blod kanske. Ja, de vita träffarna är västen som har tagit då. Och sen så är resterande armen. Du, ja, det rinner blod över min arm. Någon som kan. Typ du, någon. Som vi kan få lite hjälp av. Nej, okej. Okay. Ja, de håller på med de här. Men de här nissarna tänker man ju. Ej, de lyckas rädda polisen! Det var inte dåligt. Ah, vill ni köra? Ah, han reser sig upp också. Oj, du, han mår inte så bra. Du, ingen som hjälper min... Kör han på sin kollega? Du, kolla min arm. Det ser inte bra ut alls. Ah, ja. Jag antar att vi får rulla vidare. Det var ingen ambulans som ville hjälpa oss. Hans sten dog där. Men det får han ta. Jävlar vad jag blev beskjuten. Kolla här för fan. Folk har reparerat bilen också verkar det som. Yes, vi... Oh, kolla inuti. Ja, vi rullar vidare här tror jag. Så jag försöker liksom bygga en liten vägg. Men jag har bara en bil. Så det blir lite svårt. Vi kanske ska bygga den typ så här någonting. Ja, vi gör någonting sån där. Så att vi får lite skydd ifall han kastar grejer eller skjuter signalpistoler och sånt. Nu tänker jag att jag ska vara redo med det här haglet. Så, nu är jag redo med haglet här. Jag ska snacka med henne. Vad ska vi göra? Vi kör hagel den här gången tycker jag. Jag har lite tårgas kvar så jag kan ju... Okej, nu kommer de på en gång. Den använder alla gummikulor. Jag vet att svenska polisen inte använder gummikulor men... Jävlar vad de springer mot oss, alltså kolla på det här! Oh, där var signalpistolen! Vi måste skjuta den som har den. Jag vet inte vem som har den. Kör! Varför sitter ni kvar där? Och där har vi baseballträ. Inte, det händer inte igen att jag blir... Okej, kollegan läser den. Det brinner över att de kastar så här flares och sånt. Vänta. Upp här! Så.
Vart är han som skjuter signalpistolen? Där är han. Ah, det var till! Aj, aj, aj! Kolla på det här! Nej, nu är det klippt! Nu är det klippt! Upp! Nej, nu! Nej, vi dog igen! Bara hur? Nej! Medan vi snackar med befälet. Verkar vara insatsstyrkan som håller den här gången. Jag är redo med haglet den här gången. Så att vi... Ja, vi testar en gång med hagelgevär. Med gummikulor då. Vi får se hur det fungerar. Okej, nu händer det grejer. Ja, det är bara bra. Ah, nej! Nej, det är flaren direkt. Han med den... Vad heter det? Signalpistolen. Vi måste skjuta ner han alltså. Nej, det är bara skjuta in i... Vänta, där tror jag såg han trött röra sig. Ja, där han har den. Han är vit tröja där. Oh! Aj, aj, aj! Vi har jättemånga på oss. Vi måste hålla oss nära kollegorna. Fram med haglet. Där är han. Jag måste fan sätta han. Nej, vi kan inte skjuta in i... ner med dig. Vi kan inte skjuta in i folkmassan bara. Måste fan vara... Ah, han skjuter ju de där. Han svänger ju flares och skjuter flares av. Backa undan nu. Nej, nu eskalerar det ordentligt här alltså. Och han hammar det där. Ah! Fan, backa undan. Åh, nu sköt vi en som inte var beväpnad. Fan, vad han på mig. Så. Spring. Där, jag ser han med flaren. Jag lyckas sätta honom några gånger. Jag har för jävla mycket folk på mig. De bara matar slag ju. Aj, jävlar vad slår ner maset. Så, ligg still där nu. På han. Nej, fel, slå inte han. Där har vi han. Ner med henne också. Nej, inte slå den som ligger ner, slå den som står. Jag kan inte välja vem jag ska slå utan jag bara. Oh, han hade någonting i handen. Han har en kniv. Jag kommer dö igen. Nu måste vi börja mata skott med den här. Vart är kollegan? Där är den jäveln med flaren. Jag hinner inte stanna och skjuta där. Där satt han skott. Nej, jag kommer dö. Vi kommer dö igen. Och där springer en kollega och brinner. De kastade så här flares och skit. Jag fick en idé. Spring upp jävel, spring. Spring för fan. Nej, vad gör han? Åh, nej, vi kommer dö. In. Gas. Vi drar. Rädda sig den som kan, jag drar. Vi kan backa kollegorna här borta. Ah, jävlar, de har fan övertaget demonstranterna alltså. Nej, nu kommer en jävel här också. Hur mycket skott har vi den här? Ja, en 34 eller lite. Nej, vi måste börja veva lite med basongen. Fan, vad kast min gubbe är på slåss alltså. Oh, där har vi dodge. Nej, han slog mig i magen. Fan! Nej, nästa gång kör vi vattenkanon. För det här går inte. Så här kan vi inte hålla på. Den här gubben var helt galen sist. Där, jag har den dodgen. Jag vet exakt om jag har den dodgen alltså. Lägg dig ner du med. Nej, inte han som ligger ner. Du måste slå han som står upp och slår dig. Kom igen, slå. Det här har den. Det verkar som mer kollegor är på väg. Det verkar vara kaos där borta också. Vi får börja skjuta demonstranter snart. Alltså det är fan kaos. Det ligger poliser på backen överallt. Nej, de har haft ihjäl hur många poliser som helst. Och där stod jag med kniv och skit. Kolla fronten på bilen. Jag vet inte vad vi ska göra. Vi måste ha hit fler enheter. Få hit insatsen, vi måste få skjut. Nej, de slog ner en polis där. Nej, fan, det kraschar alltså. Ah, fel läge alltså. Jag går in så kör vi igen alldeles strax. Okej, boys, nu har jag tröttnat alltså. Demonstranterna har vunnit två gånger nu. Ena gången dog och andra gången kraschade spelet. Men de har alltid haft övertaget liksom. Så nu tänker jag att vi tar och steppar upp gamet lite. Och så drar vi ut den här bilen. Eller ja, lastbilen. Med en vattenkanon på taket. Så ja, en bepansrad bil med vattenkanon. Och vi har en liten ramp här fram så vi kan skiffa undan bilar och människor och allt vad det är vi ska flytta på. Så ja, vi steppar upp gamet lite och rullar ut den här. Jag tror inte ens vi har så rena på den här. Jag laddar nyss ner den här.
Ja, jag vet att svenska polisen inte använder vattenkanoner och sånt, men ja, jag tycker vi ska testa det i alla fall, för jag tycker det är, ja, det är rätt brutalt där, men nu är det ett spel som tur är, och då är det rätt fränt att testa. Här har vi första persons perspektivet då. Klarar vi alla stenkastningar och grejer. Oj, oj, oj. Den här är rätt tung alltså, så den är rätt svår att hantera i på vägarna. Jag tror allt här bak är vatten då, som vi har i vattenkanonen som vi, ni ser längst fram här uppe på. Ni ska få se sen när vi använder den. Jag tror det är därför den är så fet. Sen kan folk hänga på sidan här med hjälp av den, det räcket som är längst upp där. Det har varit rätt nice att fylla den här bilen med massa gubbar som hängde på sidan, och så hoppade alla av så här, och så körde man. Ja, vi är på plats i alla fall, vi kör genom parken här. Nu jävlar. Jag ska bara hitta, vad heter det? Oj, nej men gud. Nu rev vi hela stället. Så någonting. Jag ska leta upp, det ska finnas någonstans där man kan låsa bildörren. Där, lock doors. Så vi ställer väl den lite här. Så kommer vi till, oj, så kommer vi till undsättning sen när det skiter sig. Vi måste bara börja snacka med de här. Jag tänker vi kör, vi kör tårgasen igen, eller den funkar ju rätt bra. Ja, vad fan, kör tårgasen igen då, för då händer det ju grejer. Så springer jag in i mitt fordon fort. Så ska vi se här. Där. Så, nu har jag låst alla dörrar. Nu jäklar. Nu blir min uppgift att, oj, körde vi över någonting där? Skydda kollegorna. Nu verkar folk gått i attack. Där har vi en med baseballträ, han skickar vi undan. Jäklar, vilken kraft det var i den här. Där har vi en med flärgan också. Oj, nu drog jag en hel sån. Okej, ja, vi kör lite vatten in i högen här. Okej, åh, han gasar på en polis med. Åh nej, nu skickar vi. Nej, jag låste ju dörren. Nej. Nu har vi problem, upp med den här. Upp med den här. Okej, dörren var tydligen inte låst. In. Och sen backen. Dörren var ju fan låst, eller den skulle ju vara låst. Doors locked. Ja, jag hoppas fan de är låsta nu. Nej, vad är det jag kör in i hela tiden? Så, vi river den här. Nu gick det ju mycket bättre. Ner med han. Där står någon med ett baseballträ. Så, kollegorna verkar ha lite problem på andra sidan, så jag tänker att vi svänger runt. Och oj, nu körde vi över någon som låg ner. Här borta blir kollegorna jagade, så vi kör dit till undsättning. Där är en golfklubb i handen. Ja, de har massa tilläggen här. Så, där kommer vi till räddningen. Vi kommer behöva ett gäng ambulanser där sen. Där är min kniv i handen. Det här så någonting. Oh. Okej, vi hjälper instastyrkan lite här. De verkar ta lite skydd. Okej, det verkar som att det är lugnt. Det är en person kvar. Där står de med en golfklubba. Så, där har vi han. Jäklar, det är dåligt tryck i de här. Jag minns i förra demonstrationsvideon när vi körde med denna, så lyckades vi flytta undan bilar och grejer. Okej, här borta verkar vara lugnt. Vi vann ju den här gången. Ja, nu bara banken av folk som ligger ner. Där kommer sista Nissan. Vi skickar av den också. Så. Så någonting. Jäklar vad långt hon flög. All right. Oj nej, vi kanske inte ska köra folk som ligger ner. Då dör de helt och hållet. Ja, det var. Då har vi testat det här fordonet i alla fall. Jag kan ju säga att det fungerade mycket mycket bättre. Yes, vi har larm om en pågående biljakt eller en bilstöld i ett område. Och personen som har stulit bilen vägrar stanna. Så han kör inte ett stulet fordon. Och, ah, det är en MC. Alright, det verkar två på den här MC. Ja, som vanligt med sportbil, vi kan köra förbi om vi vill. Men vi kommer ta det lite chill. Se vad som händer här. Wow, han krockar det första han gör också. Nu ska vi se vem vi tar. Kan vi få hit en till bil från springa åt varsitt håll? Vi får nog dra elpistolen här snart. Taser! Ligg still där nu. Jag springer den i sin väg där. Upp med händerna. Upp med händerna. Jag är redo med batongen här ifall det är. Ni ska vänster! Okej. Okay. Oh, fan gjorde de? Välter de hela bilen eller?
Alltså jag kan bara ta en i taget. Vi får köra runt i skogen sen och leta efter den här nissan. Försvann iväg någon galning som sprang upp ut i skogen här. Jag ser, om någon kollega kan ta en här så hade det varit jätteuppskattat så vi kan hitta den andra nissan. Vi kan inte springa efter, vi måste ta bilen i så fall. Kanske att vi behöver en helikopter om vi ska hitta han. Vi ska nog dra vapen ifall vi ska upp där, för jag vet inte. Där har vi en bil, gött, ta han. Så kanske vi kan hinna upp i skogen och hitta den här nissan. Han springer till fots så det borde inte vara något problem. Ja, vi har kollegor som är på väg där uppe. Jag såg en polis där, ja. Ja, nu har vi sportbil, jag vet. Men den får klara terrängen helt enkelt. Ingen har koll på han just nu. Här är det ju... Där, jag ser han! Ute på spåret! Oj, oj, du, här får vi ingen bra fäste för bilen. Ja, där har vi en till bil som fäng. Jag vet inte hur lämpad den här bilen var för terräng egentligen. Så, ner med han där. Ja, vi tar elpistolen igen ifall han försöker stanna. Oh, det var nära. All right, det är lugnt. Ja, men nice, vi lyckas plocka båda. Det var fan inte dåligt. Själva lyckas plocka båda två. Fick vi dock en kollega som tog den ena där, men... Nu kommer tåget ur det. Han ska vara glad att han inte fortsatte springa där. Ah, kör man. Men då kan han ta... Med den här nissen in. Låt den åka förbi bara så att ingen dör. Oh, ah. Jag trodde kollegan skulle gå ut på rälsen där borta. Han var lite längre bort, som det var. Ska vi se. Du tar med han in, gött. Ska vi se, men då tar vi och rullar vidare. Vi har ett larm om en... De håller på att söka efter en efterlyst person i ett område. Eller efterlyst, han har sprungit in i ett område och polisen har följt efter han och han har försvunnit i det här området. Men de har spärrat av hela det här bostadsområdet då. Och misstänker att han finns kvar där någonstans. Så vi kanske får gå in i lite bostäder och grejer, men vi får se. Och ja, vi ska leta upp han helt enkelt. Oj du, det var inte en polis här. Ska vara farlig, så vi får ta det lite lugnt. Här var det en massa poliser. Frågan om jag ska köra in här typ. Är det han eller? Nej, vi kan inte hitta han så jävla lätt eller? Vågar vi hålla i ficklampan här eller? Jag tror vi gör det. Ja, det är han. Hej kollegan. På han. Åh, kollegan märker ingenting. Vad gör han? Ja, vi har footpress ut här. Vi behöver en till bil. Fort. Där, stanna. Åh, jag tryckte ner han. Armbågan i ansiktet. Lugn. Taser. Ja, nu är jag redan med batongen här ifall han börjar bli galen. Lugn nu. Fan, gjorde den kollegan? Han stod och dagdrömde eller något. Jag kan fälla ihop den batongen. Ja, men nice, vi lyckas springa i kappa. Han sprang ju helt skevt den här snubben, så kom han inte över räcket sen. Skicka en armbåge i ansiktet på honom också. Ja, vi tar och söker igenom honom sen så får någon av poliserna på plats ta med han in, tänker jag. Vi ser. Han hade polisbatong på sig, så det där hade kunnat gå... Lite så där ifall han började vifta med den. Då hade jag skjutit han, men... Ja. Men yes, vi inväntar en patrull som kommer och plockar upp han. Och sen så åker vi vidare. All right, vi har ett larm om en kollega som behöver hjälp med ett trafikstopp på en efterlyst person. Så vi ska bege oss dit och hjälpa kollegan med trafikstoppet helt enkelt. Och tur den här personen i bilen och gripa han. För han efterlyst för något grovt brott tidigare och... ja. Kollegan vill inte vara själv i det här trafikstoppet. Men det var en bra bit bort, så vi får... Ja, det verkar som det är fler poliser på väg än bara den som är på plats. För här möter vi upp någon som är på väg till samma ställe, tror jag. Oh, du, det var inte en polis som hade stannat den här snubben. Du, han måste vara efterlyst för något riktigt galet, alltså. De har tagit på förstärkningsvästar och allting. Det verkar... Ska jag tydligen ta command här också. Ja,
vi kör lite command då. Han drar. Jag kan inte springa efter boys. Vi får köra efter han. Ja, vi har pågående biljakt här. Vi behöver fler bilar för kollegor. Nu fattar de att de skulle ta bilarna istället. Jag kan för fan inte springa efter bilen. All right, vi har en biljakt. Fan, var den kollegan? Där här nere han. Vad gör du där här nere, kompis? Jävlar fort han kör. Sen vi kan en pitmanöver här. Han ska vara efterlyst och farlig, kanske beväpnad grej, så vi får ta det lugnt när vi får stoppa han. Men om vi får vägen tom här så kan vi då preja han innan han hinner köra ihjäl han. Oh, du har tur att den pickupen där svängde av. Nu får vi ta och stoppa han. Fuck, vi drack in i stan. Oh, in i en... oh, på ett djur och in i staketet. Ut ur bilen. Ut. Backa inte igen, upp med händerna. Upp med händerna. Han springer. Ey, shit boys. Fan. Ey, kollegan, på han. Har du ingen taser eller något? Jag har ju det. Taser. Oh, du, det var gött. Jag fick han där innan han kom upp för backen. Ja, håll vapen här nu, för vi vet, han kan vara beväpnad här. Efter den dosen el så är det nog lugnt. Ja, täcker du med om jag griper han? För att de hade dratt upp här, du. Ja, det är nog bäst om du lägger den här. Ja, kollegan tar han. All right. Täcker jag. Måste fara sirenerna. Ja, men gött. Då fick vi han gripen där i alla fall. Kollegan tar hand om han. Ska vi se... Ska vi lämna allt åt kollegan, eller? Ja, det är ju massa poliser här. De får lösa bilen och ta med han in. Så rullar vi vidare. All right, han är där. Vi ska åka till... all right. Jag har GPSen här, så det är bara följa den, antar jag. Jag hoppas att det händer någonting. Det förra var det väldigt lugnt. Det var någon som sprang. Man får kolla på allting som händer. Det kan inte vara ett lätt jobb att jobba med det här i verkligheten, alltså. Det händer, eller så här, man måste ha koll på allt som händer runt omkring hela tiden. Och speciellt när det är typ någon politiker eller något som ska... ja, som har mycket folk runt omkring sig, om hur man ska ta något tal eller någonting. Och det är hundratals runt omkring. Jag såg faktiskt en dokumentär om Secret Service, de som skyddar amerikanska presidenten då, när Obama skulle ha ett tal efter han blev framröstad då som president. Då var det alltså, de hade fyllt hur mycket folk som helst, jag tror det var typ 10 000 eller mer på ett och samma ställe. Och han skulle ha ett tal inför alla dem. Och ja, de skulle se till så att inget hände då. Så det är egentligen kul att få höra om den dokumentären. Var ska han då? Alltså, är det någon inside man som försöker dra med vår VIP, eller? Det kanske inte behövs. Så var det. Convoy reset, gött. Men ja, det är jäkligt tufft jobb att ha koll på allting. Nu kör vi lite så där. Vi bara åker runt, blåljussirener, kraschar bilarna lite, skjuter lite ifall det kommer någon. Men ja, i verkligheten, nu körde vi fel till och med. Så ni ser, det är lite så där med allt. Sorry boys. Jag var uppe i annat här. Får vi en till sån. Och där blev vi av med två eskortbilar. Tror jag vi får. Nej, fel ställe kompis. Så. Han sprang iväg där. All right, då var det bara vi och den här kvar. Om det händer någonting, nu har vi problem. Här var ju någon ut. Men okej, okay, han försöker bara blockera transporten. Upp, upp. Oh, attack. Vi måste på med panikknappen. Vart är panikknappen? Jag fick hitta panikknappen. Där, så. Överfallslarmet. Oh, han blev påkörd. En av lastbilsnubben kommer hjälpa till där. Bra jobb kompis. Är alla nere här eller? Nej, stanna lastbilen. Stanna oh, shit. Det är ingen mer som skjuter. Jävlar, de har automatvapen typ ju. Varför är alla poliser? Varför kommer insatsstyrkan där nere? Det är här uppe vi behöver er. Och jävlar, de har skotthåll i hela rutan ju. Tur att det är skottsäkert. Vi måste vidare fort. Kom igen, kör. Ja, alla poliser hamnade någon annanstans. Jag vet inte hur bra det är kalla backup på det här, på de här larmen. Verkar inte som kollegorna riktigt fattar grejen. Ska se hur snabbt vi kan köra. För han måste ju kunna hänga på liksom. Vi måste över här boys. Nej.
Vi har larm om en... Är det en active shooter? Ja, det är någon som står och skjuter folk på någon väg. Ja, jag fick bara annat larm här. Vi åker bara full fart på det. Varför blir det alltid så intensiva bil... Eller vet du, det är utryckningar när jag kör. Ja, det är någon som står och skjuter folk. Vi kan inte tveka. Frågan är om jag ska ha försäkringsvapen på denna. För jag såg hur det gick på förra, alltså. Ut fort och plocka det. Så vi ser, vi behöver ta fram tyngre vapen. Det märker jag under förra larmet där. Ta fram den. Folk dör medan vi håller på här. Så, MP5, sikta allting. Ready to go. Lägger den bredvid mig där. Nu, full fart. Nu har vi the firepower när vi kommer fram i alla fall. Ute på motorväg, eller på någon bilväg eller någon som står och skjuter. Du, lugn nu här när vi kommer fram här. Kan bemötas med... Där står det någon! Springer med ett vapen mitt på vägen. Ska vi ta hit bilar? Ta hit insatsstyrkan också. Denna gången ska jag vara mer redo. Oh, du, det är en polis som kör in i han där. Skjuta han eller? Jag vet inte om han har skjutit någon tidigare. Men han har riktigt tunga vapen med sig. Alltså fan, det är inte säkert. Lyckas sänka han. Du, jag tar skydd. Nu blir man lite nöjd där. Jag bara väntar på det. Kan vi ta ett steg höger här? Lyckas sänka han. Var insatsstyrkan där borta? Shit, omladdning. All right, we're good. Jag vet inte vad insatsstyrkan är där borta. Fick ändå några kollegor med oss här. Du, jag rör mig fram. Nej, första person. Du, det var inga dåliga vapen hon hade där. Herrejävlar. Ja, vi tur att ha förstärkningsvapen här. Vi bara haft pistolen där så det var jäkligt jobbigt att få ner han. Riktigt bra tänkt där att vi tog den innan. Ja, vi tog en del kulor, men jag tror vi klarar oss. Jag har lite skott som tidigare. Ja, men det är lugnt. Nu kommer du! Jag hade behövt dig här för typ 10 minuter sedan. Ja, vi får åka vidare då. Vi gjorde jobbet här. Kul håll hela rutan. Vi ser blåljus så. Vi har fått larm om en person som ska ha tagit en överdos i ett område. Så ska åka dit och se. Verkar inte vara någon ambulans på plats. Så vi får åka dit och kolla. Person not responding, all right. Så han är helt medvetslös och kanske död. Frågan om vi ska göra till lungräddning eller om vi ska kalla på en ambulans direkt. Jag tror typ ambulans är ett bättre val alltså. Nu ska vi se här så att vi... Nej, vi har kört fel. Åh, det var inte det vi behövde nu då. Man ser ju ingenting bak när man backar det här. Vi chansar. Här. Vi kallar på en ambulans direkt. Start talking. Ah, det kommer ju från ambulansen. Thanks God. Ah, Michael. Ja, var det allt han sa? Nej. What's the problem? Alright, ambulansen får börja jobba med det där. Alright, det verkar som han har typ buggat lite. Så, där har han. Did you do any drugs? Alright, vi ska se om... Possibly, I don't think. I don't know what kind. Alright, so... end this call. Alright, du kan röra dig vidare. Vi löser det. Oj! Fick du upp han så fort, kompis? Nej. All right, det buggar lite. Jag tror inte jag ska gå så nära. Ja, han är på liv där. Nej, han lever! Ah, ja, men gött. Egentligen kanske inte vi hade behövt komma. Ambulansen gjorde ju sitt. Men vi fick ändå snacka lite med den snubben. Oj! Öppnade den också. Ja, de kör in med han. För, ja, vi kan inte bara släppa han utan de får kör in med han till sjukhuset. Nu ska vi backa igen. Det är ett under hur man får till det varje gång. Man ser ju inte så... Nej, det hjälpte inte. Kan man inte skjuta? Jo, där.
Så någonting, så rullar vi vidare. Vi har larm med en person som ska ha kört på någon och sedan stuckit från platsen. Se till att vara biljakt efter den här personen just nu. Oh, där, jag tror vi touchar någons bil lite där. Ja, det är längt. Vi hade sirena på, han får flytta på sig då alltså. Grå. Ja, det är nog den då. Vi ska se om vi kan starta en pursuit här. Nej, all right. Vi har vår biljakt här, vi kan inte kalla på någon bil just nu. Han ska ha kört på någon och sen stuckit från platsen. Okej, okay, jag börjar inse vad det kan vara. Det kan vara lite droger och grejer. Oh, kör han in i den dumma jäveln. Och så ut med han. Som är redo med batongen här. Stanna. Trycker in han i hörnet här. Upp. Höll på att bli elpistol där alltså, men det... Det vill han inte. All right, så vi ska gripa han för det. Ja, snyggt att vi lyckades plocka han där då. För tidigare i stan någonstans han kört på honom och sen dratt och så har de larmat om den bilens... hur bilen såg ut. Och han, och sen så har de fått syn på den någonstans och så kom vi där och lyckades trycka in han lite. Ah, men nice, bilen tar vi hand om. Han tar vi också hand om. En bil kommer plocka in han. Så är väl vi färdiga här, tänker jag. Men yes, vi rullar vidare. Polis är här och bergare på plats, så vi kan åka. Vi har larm om ett pågående butiksrån. Väpnade rånare stormar. Vi kör all in med MC:n. Den här har jävligt mycket fart, så vi kommer vara där på noll tid alltså. Vi kommer lär kunna ta dem på bar gärning med den här. Jävlar hur vi tog den kurvan. Helt galet alltså. Ser du till första person? Ja, du, första person körde inte. Då ser du ingenting. Kommer du dö? Oop. Nu stänger jag av de sista biten här. Oh, det höll på att gå åt helvete då. Nej. Jag tänkte stänga av sirena sista biten för att de inte skulle höra oss. Men nu är de på väg ut ur butiken. Den jäveln där märkte ju inte att jag kom, så han svängde ju rätt in vänster. Vart är de? Där springer han. Oh, vapen! Nu sköt jag ifrån MC:n. Skott någon medstans. Någon galning med vapen här framme. Vem är det som skjuter? Snodde han en bil där? Du, jag tar upp pursuten. Om du grejer tjura av den här. Eller vänta, in med en helikopter så kanske vi kan hjälpa kollegan också. Vi måste hjälpa kollegan. Det är stans det var då. Är han i bilen? Nej, kollegan ligger ner. Vi måste backa kollegan. Vi håller på att tappa bilen dock. Men det är... Ja, det är det värt. Jag tror det är lugnt. All right, vi fick mycket uppgifter där samtidigt. Det var typ 3-4 stycken vi var ute efter samtidigt där. En sköt vi ifrån motorcykeln till och med. Oklart om vart personen har tagit vägen. Det var en rånare till som drog med... Med en bil som de snodde där på platsen. Vi har helikopter uppe, vi har fler polisbilar ute. Jag tror vi kommer tappa den här bilen dock. För ja, vi hamnade i skottlossning och var tvungna att hjälpa kollegan. Jag lyckades nog skjuta ett däck om vi hade tur. Han tar vänster där, då fortsätter jag framåt. Fan, vi har helikopter uppe, vi borde ju kunna hitta den. Jag kör fullt ös nu alltså. Nej, jag tror vi kommer tappa den alltså. Det är bara en tidsfråga nu innan de ger upp med helikoptern. Nej, jag har han! Oh, jag har han! All right, pursuiten är fortfarande igång! Jag är redo med hölstret här för att vi ska dra av pistolen. Fick vi något däck innan, eller? Fan, alltså de här är ju skjutit mot polis och allting. Kan inte jag få skjuta lite däck med... När vi ändå kör MC:n? Jag vill typ göra det, typ nu. Ut! Ut! Ut!
Har ett kollegor här. Fan, är han nu då? Han var ingen vi var ute efter i alla fall. Nej, inte dörren. Grip henne. För guds skull. All right, vi ska ta och söka igenom henne också. För de andra där borta var beväpnade, så troligtvis är den här personen också det. Inget olagligt på henne. Vi tar och kollegan försvinner med henne, för vi kan inte köra med MC. Så ska vi även bärga bort bilarna, för den var stulen innan. All right, bärgare här. Hon är på väg in där. Vi tar väl och rullar vidare då, tänker jag, med MC. Så får vi se vad som händer. Vi ska göra ett rutinstopp på ett fordon här, som vi misstänker transporterar massa droger, som kör förbi precis här och nu. Fordonet brukar användas för att transportera droger, och personerna i fordonet är kända sedan tidigare, så vi ska slå stopp på den och söka igenom bilen och grejer. Kanske ta ut en polishund som får lukta liksom, om det finns någonting i den. Ta ut en bil till som hjälper oss med trafikstoppet, för de här kan vara farliga, de här nissarna. Tror vi ska ha pistolen redo här ifall det händer något. Andra har. Men då har vi bara biljakt. Det kunde gått mycket värre där, så biljakt är jag fine med. Jag tror det skulle sluta i skottlossning där ett tag. Var fan kom han ifrån? Right, de brände ut på motorvägen här. Kan han att... Nej, det är ju de sketer. Där slängde de ut någonting i bilen. Troligtvis droger eller något annat. Vi ska se här. Right, det var en kollega som vi kör förbi här, tror jag. Ja, det är en hundpatrull som svängde av helt skevt där. All right. Ja, vi behöver inga mer bilar kanske. Vi ska försöka göra en prejning här. Där slängde de ut ännu mer grejer. Ja, det ligger en massa grejer längs med vägen här som vi får plocka sen. Nu har vi tom väg. Och prejningen där sitter så gött. Ut ur bilen. Det är bara jag efter. Ta hit en till bil. Jag tror det är två i fordonet också. Stäng dörren. Där var det en hel låda med grejer de har slängt ut. Ja, de kör bara för att försöka dumpa allting. Där till prejning. Där fan är det med passagerare. Var det ingen passagerare? Och så in i den. Ja, han vänder, han kommer mot dig, han kommer mot dig. Vi har en kollega som möter upp han. Ja, missar den precis. Oh, vi lyckas skicka av han bra där. Och han ger sig fan inte, den här jäveln. Jag kommer kalla på en roadblock. Massa polisbilar som ställer sig och blickar av vägen. Se om vi kan få det på den här vägen. Yes, vi har massa polisbilar framme. Och de står och riktar vapen mot han med. Oh, han rammar poliserna! Jag tror vi har poliser skadade där. Ja, det ligger polisen ner. Han rammade en polisbil som studsade bak på poliserna där. Där slänger ut enemy. Nu måste vi ta stopp på den här jäveln. Nu jävlar. Kanske att vi skjuter ett däck om vi får läge snart för den här snubben. Han skiter i allt. Han gör allt för att komma undan. In i en stolpe här då. Nej, vi skickar ner den i vattnet snart. Vilken jävel! Jag är på han hela tiden, jag ger mig inte. Fan. Där, skickar runt han ett varv. Jävlar, jag är på han alltså. Jag kommer snart skjuta ett jävla däck alltså. Tryck upp han mot staketet här nu, kan någon kollega hjälpa mig? Vad gör ni boys? Där, uff, frontalkrock med polisbil. Och han kör med den där framför ansiktet. Ja, det flyger delar av bilen här. Nej, nu jävlar. Uff, där skickar vi runt han ordentligt. Nu jävlar. Ja, vi lyckas skjuta ett däck där, det behövdes. Han har fan kört på poliser och grejer, så det är fan. Nu verkar han ge upp. Slit ut aset ur bilen. Ligg ner, ligg ner. Vänta, jag är redo med elpistol nu. För kollegorna har pistol. Ja, det är bara att ge sig. Det var inga passagerare i bilen, va? Ta ut en bärgare på en gång, sådär, ja.
Jag tror inte det finns någonting kvar i bilen, jag ska söka den ändå. Men jag tror han har dumpat allting på vägen, så det får vi åka och leta upp sen. Det verkar så. Alright, kollegorna körde iväg med han för allt det där. Jag vet inte hur mycket grejer han kommer bli dömd för, men det var ganska mycket grejer. Han körde in i typ 7 poliser under den biljakten. Och vår bil kvaddan till ordentligt där på sidan. Men vi lyckades få stoppa han i alla fall. Så jag vill få ge oss ut på motvägen igen och invänta nya larm. Ja, vi hann inte riktigt till motorvägen. Vi fick larm. Ja, vi har ett larm om en pågående biljakt. Kollegorna försöker stanna i ett fordon i ett område här och han har bara dratt. Så vi kör full fart, ska vi se. Jäklar, vi sladdar och grejer. Där kommer kollegorna som har försökt stanna han. Ja, vi svänger över här. Jävla bra drag i den här bilen alltså. Alright. Jag låter kollegorna köra framför den. Oh, det är massa djur här. Försök akta dem så gott det går då. Ner här, vad fan är det här för jävla håla? Ingen aning vad den här snubben drar för. Han vill inte bli stannad av polisen i alla fall. Det är två i bilen va? Yes, det är två i bilen. Kanske använda lite spikmattor här. Kanske hade varit någonting. För det är en raksträcka här, så vi skulle kunna slänga ut några spikmattor. Ja, vi kan få ut några spikmattor här. Vad händer med polisbilen? Oh, vi hann undvika dem. Men han gjorde inte det. Oj, vi känner dem. Ja, vi tar det försiktiga för det. Vi tar det säkrare för det osäkra här. Upp med händerna, ta ut henne också. Det löser hon bra. Bilen är tom. Vi ska bara gripa de här två. Ja, bra jobb, spikmattorna satt. Jag vet inte vad som hände på polisbilen. Han lyckades vurpa där, jag vet inte hur han lyckades med det. Han fick ut spikmattorna fast, han gjorde ju sin del. Ska vi se. Oh, sorry. Ja, nu får jag ta reda på varför de här stack. Börjar man kolla upp han om han är efterlyst eller något. Ska även söka igenom han och bilen och passageraren. Någonting var det som inte stämde överens här i alla fall. Eller om de bara ville dra från polisen för att typ. Ska vi se. Alright, lite tecken på att han kanske använt någon drog av något slag. Jag ska ta och söka bilen. Jag lämnar över han till kollegan där. Eller? Ja, hon kommer tillbaks. Alright, det fanns en duffelbag full med pengar. Så kan ju vara att de har sålt droger eller någonting. Men jag har inte hittat några droger på någon av dem eller bilen. Än så länge, vi ska kolla igenom henne också. Se. Inget där heller, så vi kollar om hon kanske är efterlyst. Ja, du får chilla lite kompis. Ingen aning varför de här drogs. Nej, hon är inte efterlyst heller. Är bilen stulen då? Någonting är det. Annars har hon väl inte dratt eller? Nej, bilen är inte stulen heller. Jag vet inte vad problemet var här alltså. Jag vet ingen aning varför de drog. Kollegor har försökt stanna dem och de hade vägrat stanna. Så vi löser det helt enkelt. Jag ska backa här så att ni kan köra. Vi kommer kalla en bergare till den bilen. Och så kommer vi rulla vidare sen. Men jag tror det kommer bli det sista larmet vi tar som trafikpolis i det här avsnittet i alla fall. Så jag tror vi klipper till någon annan polis. Yes, det är dags för lite insatsstyrka igen. Vi kör en vanlig civil Volvo nu, för vi ska bara köra till en destination för att sedan åka till nästa. Det var det här larmet vi körde tidigare i det här avsnittet. Så yes, vi ska bara bege oss till det stället där vi ska ha briefingen. Och sen så ska vi köra dit med kollegorna igen. Nu kör vi på kvällen, så nu kommer bli riktigt nice med lampor och grejer. Och jag tror vi kommer kunna överraska dem lite mer nu för att det är sent. Jag tror klockan är typ, ja, klockan 1 på natten i spelet. Så yes, vi kör dit med en vanlig civil Volvo bara. För jag orkade inte ta den tunga bilen hela vägen dit. Men yes, frågan om vi ska byta ut. Nej, jag tror vi kör samma vapen som innan faktiskt. Eller väl, vi ställer den lite snyggt på kanten så. Alright, så vi är redo. Nu har vi dessutom ficklampor på vapnen. Alla kollegorna också, så. Och det är inte en vi har för som efterlyst.
All right, men vi kör väl igen då. Ni har sett larmet tidigare, så vi bara kör dit igen och stormar byggnaden helt enkelt. Dörrarna är inte stängda, men alla har hoppats in i bilarna i alla fall. Nu stängde vi inte dörren på vår Volvo där, men den får vi öppen helt enkelt. Yes, vi ska bara vänta in kollegorna där, så ska vi storma strax. Jag gömmer mig lite här så att inte de i huset ser oss. Se, där kommer de. Jag är på rätt gata nu. All right, nu kör vi. Nu är det dags. Det ska bli nice på kvällen nu med alla ficklampor och allt. Det blir lite mer feeling. All right, kollegorna är med. Vi glider in på baksidan igen. Så tar vi snabbt in genom bakdön. Den här var inte lätt att svänga med. Ja, ut! All right, vi har alla dörrar och fönster. Några kollegor tar huvudentrén också, tror jag. Ja, det lät som de... Kicka in den där. Upp med händerna! Upp med händerna! All right, hon står och ger upp den med ett vapen i handen. Jag går in med kollegan här. Jag tar trappan. Oh, där kom det en kollega. Skott! Släpp den! En nere här. Skott går... Är det någon här ute? Och vad fan hände där? Någon detonerar sprängämnen inne i lokalen. Släpp den! All right, han är down. Det brinner här uppe. Nej, det brinner här nere. Utrymme för fan, det sprängs ju här inne. Aj, det är en här ute ju! Nej, jag bommar! Wow! Släpp den! Det där var ett jävla mord typ. Jag bara ställde mig framför honom och bara sköt. Du, det brinner inne där. Brandmän är på väg hit, men jag menar vi... Wow! Vi har inte säkrat där inne, brandmännen kan ju inte gå in nu. Åh, kollegor brinner! Vad händer? Åh, jävlar! Du... Ja, de står och håller fönstren här, va? Sen vi kan ta oss in här. Ja, det står en jävel där med vapen. Jag vet inte om jag satt där, nej. Oh, satan, när jag bomba. Hon lever. Jag måste få in ett skott här. Vi kör lite första person här. Satan, fort det gick. Det räckte där någonstans, eller? Jag tror inte vi kan... Nej, vi kan inte ta oss in här. Vi har ju ett så här breaching-hagel. Nej, det går inte. Kommer med brandmän här, men jag vet inte om vi kan gå in. Vi måste säkra övervåningen innan vi kan skicka in brandmännen. Men jag menar, det finns sprängämnen där inne, så det känns inte så säkert för oss att gå in. Kollegor sprang ut brinnandes. Och jag såg någon som flög där inne in i väggen. Jag hör fortfarande att det brinner. Vågar man gå in här, eller? Det är lugnt. Det är här, jävla alla köttar. Det är här det har smält grejer. Bensindunkar, här har vi en kollega som ligger. Och det var någon som flög in här i rutan eller något förut, såg jag. Hon har både brunnit och blivit skjuten. Och det är tomt här ute. All right, det verkar som vi har säkrat området. Men ja, det gick lite sisådär kan man väl säga. Det blev jävla intensivt det där alltså. Men yes, vi tar väl och åker vidare. Så får vi se vad som kan hända. Jag vet, vi har larm om... Jag hör skott. Pågående mordförsök och jag hör skottlossningen i bakgrunden här. Det är samma ställe som innan typ, så det borde vara som poliser där redan. Du, det är pågående skottlossning. Varför kör ni ifrån stället, boys? Jag tror det blir lite buggat när det kom ett larm med poliser som varit med sen tidigare. Kör dem! Ja, det är biljakt på snubben. Akta! Vad gör du? Varför sprang han ut där? Du, det är någon som skjuter som en galning. Han skjuter ur bilen! Vi får ju fan besvara elden nu. Nej, vi får ju skjuta tillbaks nu. Kollegorna hoppar ut och börjar skjuta. Jävlar vad han studsar där! Vänta, lugn här. Han skjuter efter någon annan. Han jagar någon annan. Vi måste ta skott. Nej, han körde av. Akta nu här, han är beväpnad. Jag är redo här att panga ifall det är... Upp med den.
Stanna bilen. Han har fan skjutit igen. Släpp den. Skott. Jag behöver kollegor nu. Släpp den. Oh, nu kommer kollegor från andra hållet. Gött. Nej, akta nu så inte skjuter mig. Jävlar, vilken intens bil. Han sköt ur bilen medan han körde. Det var en riktig jävla galning alltså. Ta det vapnet. Så kan det rulla hit en ambulans. Jävlar. Ja, det verkar lugnt nu i alla fall. All right. Ja, men vi tar och rullar vidare. Ambulansen och kollegorna får göra sitt. Jäklar, vilken sjuk bil. Jag svamlar i mitt allt. Så här har vi en ny demonstration. Det är jäkligt kul. Det är bara att köra de här om och om igen. Det är liksom, det händer nya grejer varje gång. Nu verkar vi skydda det här huset här. Jag vet inte vad det här är för byggnad. Men det verkar vara denna som de demonstrerar mot. Det kanske är så här. Jag vill säga kommunhus, men jag vet inte. Kanske är riksdag eller något. Jag vet inte, vad som helst. Och här är demonstrationen. Demonstranter som är arga. Alltså, de är ju rätt lugna. Det är ju mest vi som går in med så jäkla mycket våld. Men ja, det är ett spel som sagt. Och det är lite tanken med det här larmet. Nu är det jag som insatschef här. Nu har vi ingen hjälp tyvärr, men vi, ja, vi klarar oss nog. Så. Ska vi köra hagel en gång igen, eller? Ja, vi kör haglet en gång till. Det gick ju sådär sist. Vi måste liksom vinna varje av de här. Jag tänker att jag faktiskt ställer mig uppe på den här. Okej, nu börjar vi skjuta med hagel. Nu har vi asbra övertag. Det här är ju perfekt. Där är det kanske lite väl. Men vänta, vi kan leta upp de som har vapen först. Eller de som har signalpistoler. Där står det med machete. Han kan vi ta med denna. Jäklar vad bra jag står här uppe. Här uppe står jag riktigt jäkla bra. Okej, om det är någon som har en signalpistol, då skjuter vi den personen. Där var en med golfklubba. Det verkar ingen som, ingen verkar lyckas komma upp här. Ja, de är jäkligt redo på mig så fort jag kommer ner här. Så det kommer de ju, ja, vi droppar in i den med tårgas där. Lycka till, boys. Ingen har signalpistol den här gången. Nu har vi lagt en tårgas där nere. Så vi kan skicka ner en till. Nu måste jag säga att nu tar vi det rätt lugnt. Ingen har liksom dött den. Så nu agerar vi rätt snyggt här. Lite med tårgas så kanske de backar. Där står det en dock med machete. Det känns så där alltså. Liksom han gissar inte att vi skjuter en benet en gång. Okej, han bara reser sig igen. Vi drar en elpistol på honom. Nej, det verkar inte gå heller. Den fungerar bättre. Där är den som gissar på en polis. Ligg still. Nu är de på med batongerna där. Ser någon som gissar på en polis så skjuter jag alltså. Fan, här uppe står vi riktigt jäkla bra. Lite fekt kanske, men där har vi en med kniv också. Fan, det är folk med knivar här nere. Där står också en med kniv. Ner med en till tårgas. Åh, jag slängde den i huvudet på han. Nu ska vi se. Släpp den kniven där. Så, han landade i tårgasen där. Gött. Se, det här funkar ju asbra ju. Efter nu syns det vi åker på tårgasen där. De står ju bara i den. Han kommer ju falla ihop snart, han kan inte andas till det här. Där var en som sparkade en polis. Kanske siktar den så någonting. Nu, tårgas. Ej, vi löser det asbra ju. Där har vi en golfklubba. Det är ingen som liksom har blivit brutalt mördare här. Så står han, så jag säger det, så står han och slår den som ligger ner. Men liksom, det är ändå hyfsat mycket lugnare nu. De här är ju bara medvetslösa efter tårgasen. Så det är ju lugnt liksom. Ja, vi kanske ska ner nu och gör vår grej lite. Upp med batongen. Jäklar, vi fick folk mot oss direkt. Åh, jävlar, vi dog fan. Nej, vi skulle inte gått ner därifrån. Fan, här kom en jävla golfklubba direkt och bara drog mig i huvudet. Vi har larm om ett pågående butiksrån. Så vi rullar på det. Väpnade rånare har stormat en butik och håller på att råna den just nu. Så vi kanske kan ta dem på bar gärning. Det är kanske inget civiluppdrag, men vi fick larmet och vi kan lika gärna ta det.
Fan, där är du snäll. Ska se. Ja, det är precis här. Kan vi få ut en till bil på en gång? De går ut, de ska vara beväpnade. De drar in en bil. Jag vet inte om han förare som är redo där. Jag står redo här. Backa nu i alla fall, han kör. Han kör som en idiot. Ajajaj, in i vår bil med. Jag tror du skulle bli klämda där. Ja, pågående pursuit. Beväpnade också, får vi tänka på. Behöver fler bilar på den här biljakten. Så vi kan skicka han redan nu. Vi lyckas skicka runt här rätt snyggt. Stannade inte för det dock. Oh, nu är det massa poliser här. Nej, nu svängde han runt igen. Och kollegan verkar gå in för prejningen. Oh, du är civil och allting är på att åka där. Nej, vänta här nu, vänta här nu. Oh, du, den här som vi får ta stopp på nu alltså. Ut ur bilen. Ska vi skjuta ett däck eller? Ja, kanske var lite onödigt att skjuta där, men vi drog några skott. Ja, bra, kör in framför. Nej, där skulle jag varit bättre. Där var kollegan grym. Jag skulle ju fan hjälpt till där med den taktiken. Alltså den här snubben, vad är det för röten bil de har också? Och de går ut. En springer. Jag köpte han som springer. Vad fan, vi får la. Så någonting. Stanna där, stanna där. Ja, vi har en foot pursuit här. Jag tror vi tar elpistolen om vi inte kan. Fan, ska vi upp här och göra? Alltså jag kan dra med elpistolen, men jag tror att vi kan slå ner han. Nej, jag tappar farten när jag drar ner elpistolen. Och nu kan jag inte ta upp den ner. Vänta, om vi bara får lite mer fart här så kan vi nog. Nu jävlar. Du, jag kommer hoppa ner från den här trappan, så kommer jag föra han. Så någonting. Och så ner för den med. Och så ner med aset. Så ja, fan vilket gött slag. Det räcker. Okej, okay, då var det elen. Han bad om den hela vägen. Upp. Att akta, han kan vara beväpnad här, fan. Anna kommer kollega, tjama. Ja, det är gött, gött att höra. Ta den här snubben, sök igenom han efter rånet där. Ska ha varit beväpnad, någon av dem i alla fall. Så får kolla med de andra där borta också. Ställer han sig precis här alltså. Jag ska ta och söka igenom han. All right, han hade knogen på sig, inget annat. Kan vara de andra som beväpnade. Eller han var ändå beväpnad med knogen, det räcker. Men ja, vi får springa tillbaka till bilen och så rullar vi vidare. Vi har larm om en pågående skottlossning i området. Jag hör skotten. Jag tycker jag fanns larmet här. Då får vi mycket kollegor snabbt. Du, vi behöver nog insatsstyrkan hit. Det är automatvapen med här. Och det kommer någon springa dessa med vapen. Släpp den, släpp. Vi tar skott i ryggen. Du, vi tar inte lite skott här. Släpp den. Ja, insatsstyrkan är här, jag tar skjutbaka dem. Oh, jävlar, de blir nedskjutna. Och jag behöver ladda. Du, det är tur att jag har förstärkningsvapen, jag hör typ ingenting alltså. De är helt jävla vad de skjuter. Jävla snabba insatsstyrkan var där. Du, tar så mycket skydd ni kan. Det är inga poliser som ligger på backen nu, eller? Jag vet inte, de tog några kulor där, men det verkar lugnt. Satan vad det eskalerar, jag måste bara ladda den här igen. Jag tror vi har bränt en hel del magasin, tur att vi hade försäkringsvapen alltså. Men det verkar lugnt här. Ja du, de här var ganska rustade alltså. För han har en gänguppgörelse eller vad. Oh, polisen är ju skjuten här ju. Vi behöver ambulans. Två poliser nere här. Ja, det var därför de började skjuta så jävligt. Det var därifrån larmet kom från början va. Ja, ambulanser är på väg flertalet. Och fler, mer av insatsstyrkan är på väg också. Ja, det är inte så mycket mer vi kan göra här. Vi tar och rullar vidare helt enkelt.
Vi har larm om en polis som är i trubbel i ett område. Så vi kommer skilja. Drog de vapen här eller? Jag tror de har en pistol i gränden. Men det är inte där vi har fått larmet. Ingen aning om vad de sysslar med. Det ska vara en polis som har problem i ett område här. Oh, du, han ligger ner. Och här kommer till civilpolis. Du är ute och säkra här. Du, de här nissarna kan vara var som helst. Vi får ta ut en ambulans. En polis som är skadad. Och det är blod och allting. Fan, vad det händer mycket nu alltså. Är det en polis som står där borta eller? Är det en polis? Alltså, nu börjar jag bli tveksam om det var en polis. Det tar jag efter. Jag vet inte vad det är som försiggår här alltså. Ja, tåget tog förbi va? Så typ blir påkörd här. Ja, det var en polis, all right. Jag tror det var någon annan. Ja, det är poliser från det ingripandet där borta. Jäklar vad det hänt grejer nu på kort tid. Men i alla fall, han ligger där. Ambulansen håller på att hjälpa han här, vi ska se hur det går. Vi får ta och täcka ambulansen så länge. Vi kommer skicka ut lite fler bilar som hjälper oss att söka lite i området. Här står det ju några nissar nu. Jag kollar lite så att inte... Så vi kanske snackar med det här gänget här. Fast i och för sig, de borde inte stå kvar om det har hänt något. De kanske har sett något dock. Ja, det får en annan tag. Polisen avledar plats då. Ingen aning vad det är som hänt. Jag vet inte ens hur han dog. Men, ja. Vi lämnar väl över det. Ja, där, shot by handgun. All right, så han har blivit skjuten den här poliserna. Vi får ta några varv runt kvarteret här och kolla hur det ser ut. All right, just nu är vi på väg till en efterlyst person. Vi är på väg till hans adress för att gripa han helt enkelt. Och ja, han ska vara efterlyst för grova brott och är troligtvis beväpnad och vill inte bli gripen. Så vi kommer behöva gå in med lite fler kollegor här tänker jag. Och vi ska dessutom ta fram förstärkningsvapen, tyngre väst, lite mer utrustning helt enkelt. Vi stannar här nere så att han inte ser oss. Se om vi kan öppna bakluckan lite snyggt. Och ska vi byta ut reflexvästen. För den behöver vi inte nu. Så vi kommer ta den här västen lite tjockare. Och klara av lite mer skott ifall det skulle krävas. Sen ska vi dessutom ta fram tyngre vapen ifall det behövs. Vi tar fram en MP5 med sikte och ficklampa. För jag vet inte om vi ska ner i någons källare eller något nu. Ska vi se. Så vi ska dessutom ta hit lite fler bilar. Så om vi kan få hit några till så kanske vi kan fylla vår bil. Så åker vi bara upp med en bil eller kanske två. Vi ska göra så att vi kör runt här tänker jag. Nu har vi all utrustning redo här. Vi ska köra runt och se om vi kan få en annan vinkel in till den bostaden. Se om vi kan få in några kollegor också som hjälper oss med det här, för jag vill inte gå in själv där helst. Nu ska vi se om vi kan få några svenska uniformer. Gött, här har vi två som ska med mig, det ser jag. Och de har också tyngre vapen, gött. Så då tänker jag att vi fyller min bil. Så slipper vi köpa med så många bilar. Fast hur många kan jag få med mig? Alright, han är med mig. Vi har två med oss nu. Vi ska bara få med en till. Så tänker jag att vi fyller vår bil. Se om vi kan alla in i den här då. Ja, de vill in. Men gött! Alright, den kollegan får alla sköta trafik och sånt i området. Eller vara med och åka in när vi behöver... när vi behöver plocka ut den här snubben. När vi har gript han. Så han får bli... Han får bara fixa allt annat helt enkelt. Ja, men nice. Vi fyller polis. Här har vi ännu mer poliser. Jag kanske vi har omringat området lite. All right, vi kommer säkert bli bemötta med vapen här. Det är därför vi har försäkringsvapen. Vi kör till huvudentrén. Är ni med mig, boys? Ja. Ja, vi ska in här och söka igenom stället. Åh, kollegan är på hugget. Skott! Skott här ute! Eller vart smäller det någonstans? Skjut han på övervåningen.
Jag joinar. Jag springer med. Och där är han. Släpp den, släpp den. Han viftar fortfarande med pistol. Där, släpp den. Ja, han stod på balkongen och sköt. Och jävlar vilken vinkel vi hade på. Eller vilken vinkel han hade på oss. Eller hon. Stod här och bara. Jag fattar inte vad som hände alltså. Tänkte nu är det någon som skjuter på utsidan. Men hon stod på balkongen. Ja, jag tror att vi har fler här. Jag ringer in en ambulans. Vi hoppar också ut här. Borde vara lugnt i resten av byggnaden. Det var en efterlös person vi skulle ta. Borde vara lugnt va. Men det är ett stort hus. Det kan ju finnas någon mer någonstans i något hörn. Jag tror det är lugnt. Ta och ladda den här. Ah, vi tog ingen kula där. Alla poliselever. Hon blev dock skjuten. Men hon började skjuta på oss. Så var det får hon ta. Han sitter där och ber. Ja, men ambulansen är på väg i alla fall. De är här nu och de får hjälpa henne. Så rullar vi vidare. Yes, det där blev allt för detta avsnittet. Jag hoppas verkligen gilla det. Det blev jäkligt långt och det tog jäkligt lång tid att göra. Så ni får jättegärna skriva en kommentar och lämna en like. Så hörs vi i säsong 4 helt enkelt.